Mycket, mycket välkomna till Agendas partiledardebatt som har alla förutsättningar att bli ovanligt spännande. Ja, aldrig har väl det politiska läget varit så turbulent som nu på senare tid. Politiska kriser som avlöser varandra, partier som lägger om hela sin politik, ministrar som avgår och nu senast en regeringsombildning. Vi håller på i 2 timmar med avbrott för Aktuellt. I vår andra timme debatteras bostadskrisen, lärarbristen och klimatet. Men nu ska det handla om det här. Polis och räddningstjänst attackeras med stenar i utsatta områden. Vad gör politikerna? Hur länge ska Sverige behålla sin skärpta asylpolitik? Kan enkla jobb råda bot på arbetslösheten bland utrikesfödda? Ja, de här frågorna hoppas vi naturligtvis kunna få svar på ikväll under debatten. Och jag säger välkommen till från regeringen, statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna. Tack. Miljöpartiets nyvalda språkrör Isabella Lövin som är med oss här för första gången. Tackar. Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt som i egenskap av partiledare för Vänsterpartiet är med och stödjer och samarbetar med regeringen om budgeten och den ekonomiska politiken. Vi har en gemensam budget. Från oppositionssidan så har vi Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna, och så allianspartierna Ebba Busch Thor, Kristdemokraterna, Jan Björklund, Liberalerna, Annie Lööf, Centerpartiet och Anna Kinberg Batra, Moderaterna. Och så har vi en publik som kommer från de 8 riksdagspartierna. Och jag ska också passa på att säga att på svtnyheter.se så kommer det kontinuerligt under kvällen att vara fakta och analyser av debatten och de ämnen vi ska tala om här ikväll. Ja, nu börjar vi med det första ämnet. Och det är alltså den senaste tidens uppmärksammade stenkastning mot polis, ambulans och brandkår i flera av våra städer och ytterområden. Vi börjar med Miljöpartiets språkrör Isabella Lövin. Vad bör regeringen göra för att stoppa det här? Ja, regeringen gör redan väldigt mycket. Vad vi ser nu är ju resultatet utav väldigt stora nedskärningar vad det gäller välfärden, vad det gäller underhållet utav våra miljonprogram till exempel. De borgerliga har under 8 års tid skurit ner med skattesänkningar på 140 miljarder. Och det är klart att den segregation som vi ser nu, den är fullständigt oacceptabel och den bygger på att man inte har satsat på de här utsatta områdena. Vi ser ju behovet av naturligtvis förstärkning på polissidan och det här ligger ju redan i vår planering. Men framförallt så handlar det om att lyssna till människorna i de här områdena. Inte bara åka dit och hålla presskonferens utan göra som vår kultur- och demokratiminister. Lyssna till de medborgare som bor där och se vilka behov som finns. Anna Kinberg Batra, är det alliansens fel under de 8 åren i regeringsställning det som händer nu? Det var ju sorgligt att det började med partipolitiskt käbbel direkt. Jag tycker man ska ta utanförskapet i Sverige på allvar. Vi har snart 1 miljon i utanförskap. Vi har områden som till exempel Husby där vi var bara häromdagen. Där man inte litar på att rättvisan finns där när man behöver den. Vi har skolor där inte ens hälften av eleverna lär sig det man behöver i nian. Jag tar det på allvar och därför behöver vi både fler poliser. Konkreta besked om fler poliser. Det har vi minst 2000. Vi måste ha nolltolerans mot dåliga skolor och vi måste ha fler vägar till att komma in på arbetsmarknaden. Det har inte regeringen. Det är väl därför de höjer tonläget mot oss istället. Men det är sånt som nästa regering behöver ta tag i mycket mer. Alliansen stärkte polisantalet, polisnärvaron och skärpte straff i viktiga brott. Men mer behövs om vi ska bryta utanförskap. Isabella Lövin. Ja, men det är ju fakta tyvärr, Anna Kinberg Batra, att ni har skurit ner på välfärden genom skattesänkningar på 140 miljarder under er tid i regering. Ni lämnade efter er 60 miljarder i budgetunderskott. Vi satsar nu på att rusta upp miljonprogrammen, vi satsar på skola, vi satsar på fler arbeten, enkla arbeten också för dessa människor. Och för att vi ska förbättra integrationen så satsar vi på demokratiprojekt mot rasism och jobba tillsammans med människor i utsatta områden.
När svensk ekonomi klarade krisen bättre än de flesta andra och växte under de senaste åren så ökade ju resurserna till välfärden med över 100 miljarder i fasta priser. Det hade Isabella Lövin kunnat ta reda på inför ikväll, hade vi haft en bättre debatt. Vi nådde målet med 20 000 poliser som den här regeringen överger. Men vi behöver mer. Vi behöver se till att vi får minst 2 000 nya poliser. Och vi behöver göra det olagligt att attackera polis och ambulans när de försöker skydda människor. Man måste kunna lita på att tryggheten finns där i Sverige, i hela Sverige, och vi får aldrig lämna någon utanför. Då krävs konkreta resultat och konkret handling, Isabella Lövin. Inte bara att lyssna, utan att polisen finns, blir fler, kan göra sitt jobb, och det saknar regeringen förslag till. Isabella Lövin. Ja, men det handlar inte bara om fler poliser. Det finns fler poliser idag än när ni lämnade regeringsmakten, och vi har en plan också för fler poliser, men det är inte det som är den enda lösningen på det här problemet. Det handlar ju om att människor ska komma i arbete, att man ska komma in i utbildning och att man också ska ta den här stora ojämlikheten på största allvar. Och ni har slitit isär det svenska samhället. Ni har ökat inkomstklyftorna. Ni har lämnat människor i sticket. Och det är era enda reformer. Tack så länge där, Isabella Lövin. Ebba Busch Thor, du vill att polisen ska möta upplopp med elpistoler och gummikulor och vattenkanoner? Ja, det måste finnas tillräckligt med resurser både i antal poliser men också i befogenheter för polisen att kunna hantera våldsamma upplopp till exempel. Och det här behövs för att kunna sända en tydlig signal om vilka värden som vi slår fast i vårt land. Men räcker det med polisiära insatser menar du när det blir sociala spänningar? Nej, men det är en viktig del. Möjligheten till utbildning och att fler människor får en chans på arbetsmarknaden är självklart viktiga grundbultar. Men arbetslöshet kan aldrig vara en ursäkt för kriminalitet. Och vi sänder nu en signal till de här bostadsområdena att det är okej att bete sig på det här viset och att vi inte tillsätter tillräckligt med resurser. Det är därför fler poliser behövs till Jonas exempel. Jonas Sjöstedt, vad tänkte du när partiledarna för Alliansen var i Husby häromdagen? Ja, de var ju där ute och spatsera. Och sen bjöd de över varandra om gummikulor, vattenkanoner, utegångsförbud. Men det är nästan ingen som röstar på er i Husby. Och jag tror att det kan bero på att de har känt av er politik. Ni har sålt ut bostäder, ni har röstat ner service. Det finns trångboddhet, det finns stora utmaningar. Jag tycker också att man behöver mer poliser, men kanske mer närpoliser som jobbar nära människor, nära skolan. Jag tycker också att man ska se hårdare på brott mot ambulansen till exempel. Men man kan inte blunda för att klyftorna bara växte under er tid. Och det finns en annan sida av segregationen. Och om man till en annan sida av Stockholm, då finns vinnarna på er politik. De som får alla skatteavdragen. De som gör 8 000 kronor i månaden på avdrag på ROT och RUT och ränteavdrag. Det är också segregation. Jimmy Åkesson, vad vill Sverigedemokraterna göra åt den här oroligheten i vissa ytterområden? Den här debatten har låtit likadant i jag vet inte hur många år. Och det här är inget nytt. Det låter som varje gång det här kommer så är det något nytt. Det är inget nytt, utan det här är något som har pågått under väldigt lång tid. Även före det att Alliansen tillträdde. Jag håller med. Vi behöver fler poliser, vi behöver polisiära befogenheter, vi behöver utrustning som sänder den tydliga politiska signalen naturligtvis att det här är inte okej. Det här är något som samhället slår ner mot. Vi ska inte bjuda stenkastarna på kaffe och grillad korv utan vi ska sätta dem bakom lås och bom. Det ska vara en tydlig signal från politiken naturligtvis. Stefan Löfven, nu har vi förslag här om fler poliser och hårdare straff. Vad är ditt besked? Ja, första beskedet är att det är nolltolerans mot stenkastning och den typen av kriminalitet. Det går aldrig att acceptera i ett demokratiskt samhälle den typen av beteende. Så det är nolltolerans mot det och det innebär också att vi satsar mer på polisen. Där har vi lika stort utrymme i våra budgetar. Striden går inte i, om vi ska ha fler poliser inte. Det är inte där striden går. Utan var striden står, det är ju hur ska vi åtgärda detta på djupet. Sverige behöver ju ett samhällsbygge. Vi behöver investeringar. Vi ska ha investeringar i jobb. Det värsta utanförskapet är ju människor som är utan arbete och det är därför vår regerings största fokus är arbete. Det andra är utbildning. För många av de här unga, de har en alldeles för dålig utbildning. Vi har precis just nu sett att de som inte klarar sig att komma in på gymnasieutbildning, det är barn till föräldrar som inte själva har den här typen av utbildning. Vi har så stora klyftor i vårt samhälle och ni kommer inte ifrån. Det är ett arv också från era 8 år. Vi ska ta detta på allvar, men vi behöver en svensk modell som utvecklas och inte som avvecklas. Jan Björklund, ett arv från
era år, säger Stefan Löfven. Ja, det är så tramsigt som man tar sig för pannan. Det här har vi väl haft ett problem i årtionden i Sverige. Jag tror vi kan väl ta varandra i hand på att ingen av oss har lyckats lösa de här problemen tillräckligt väl istället för att stå och kasta paj på varandra. Vi har ett gemensamt utmaning. Men det är väl dels på kort sikt och dels på lång sikt att lösa de här problemen. Det kortsiktiga är ju att det är totalt oacceptabelt att unga människor står och kastar sten på poliser och ambulanser. Och aldrig så mycket arbetslöshet och utanförskap kan någonsin ursäkta att man kastar sten på polisen. Och samhället kommer ju just i de här stenkastningssituationerna, så måste samhället vara beredd att gå in med ganska så här stränga metoder för att stoppa detta. Det är helt, vi kan bara inte leva med detta. Nästa steg är det långsiktiga, och det kommer vi ut till sen. Det handlar ju om att vi har hög arbetslöshet i dessa områden. Och det är klart, orsaken till det är ofta att de som bor där har en väldigt låg utbildningsnivå när de kommer hit. Och nu kommer det ännu fler med låg utbildningsnivå. Och vi har i Sverige avskaffat de enkla jobben, och LO vill slåss nu för att inte få tillbaka de enkla jobben. Då ska vi lösa detta långsiktigt, så måste fler få jobb, och då måste vi acceptera en framväxt av enklare jobb med också lägre ingångslön. Vi ska tala mer om enkla jobb alldeles strax, men det låter ju på dig, Stefan Löfven, som att du tycker det finns ingen skillnad när det gäller synen på polisiära insatser mot allianspartierna. Vår regering accepterar inte stenkastning mot så kallad blåljuspersonal och den typen av kriminalitet. Vi har tillfört fler poliser. Nu har vi fått ett äskande från polismyndigheten, och det kommer vi att värdera. Och det kommer att bli mer. Så det är inte där det sitter, utan vad Sverige nu behöver, det är rejäla investeringar. Därför att vi vet ju, återigen, ska vi få tillbaks full sysselsättning, då måste vi investera i jobben. Det är det här som är den svenska modellen. Vi hjälps åt. Vi hjälps också åt med att investera i skolan. Ni sänkte ju skatterna 19 gånger mer än ni satsade på skolan. Okej, nu får Annie Lööfs tur. Alltså, Sverige behöver ju politiker som både tar ansvar och visar handlingskraft. Det är ju mer verkstad man behöver och inte mer snack. Det som är polissatsning är budgeten. Det handlar om att ge pengar för att kontrollera danskar och svenskar vid Öresundsbron. Vår satsning handlar om fler poliser och mer pengar till utredningsverksamhet. Det är en stor skillnad. Det som är viktigt här att konstatera är att rättsstaten ska vara trygg och säker i hela landet, även i dessa utanförskapsområden. Då handlar det både om strängare straff, det handlar också om att se till att fler poliser kan gå och skapa trygghet och bygga förtroende. Men det handlar också om att se till att människor som bor där känner framtidens tro. Kom i arbete, få en bra bostad, lär sig språket. Jag bodde hemma hos Sara, en 18-årig muslimsk tjej i Botkyrka för ett år sedan. Under ett dygn så diskuterade vi värderingar, hedersförtryck, rasism som hon möter och att hon inte har svårt att få jobb på grund av att hon bär slöja. Det är också en viktig del när vi diskuterar segregation. Både jobb, enkla jobb, diskriminering, men också det här med hårdare tag. Det är nolltolerans mot stenkastning. Ja. Och då måste ju också statsminister, om man tycker nolltolerans, ja men lägg fram förslaget, du har stöd i riksdagen. Stefan Löfven. Ja, vi sitter precis just med blåljuspersonal och diskuterar med dem. Det är det inrikesministern gör nu för att se vad kan vi göra mer för att skydda dem. Och är det så att det behövs och är också verkningsfullt med hårdare andra straff, ja då ska vi ta till det också. Tveka inte det behövs. Det. Men säkrar inte tryggheten någonstans. Nu talar vi konkreta förslag om poliser, konkret straff. Jag tror det är viktigt att vi upprätthåller lite disciplin i debatten. Det var Stefan Löfven som talade. Ordning och reda. Men vi måste se både och. Det är det vad är det Sverige behöver nu? Nu har vi två alternativ som står här och diskuterar. Vi står för ett samhällsbygge, att vi ska utveckla den svenska modellen. Investeringar i jobb, i utbildning, i välfärd. Ni har nya skattesänkningar på 64 miljarder kronor. Det är där det går. Nu har vi bevisat att om man sätter ett tufft mål för jobben så går det att göra någonting åt dem. Nu sjunker arbetslösheten. Nu sjunker långtidsarbetslösheten, ungdomsarbetslösheten. Sysselsättningen ökar. Tillväxten tilltar, investeringarna ökar. Nu ska vi använda det till att investera och inte sänka skatter. Får jag be att vi stannar lite grann i just den här frågan, för vi kommer som sagt till det andra sen. Vill du ha replik på det, Anna Kinberg Batra? Ja, det jag har försökt ta upp här, det är ju vikten av att faktiskt ha minst 2000 fler poliser. Det är en konkret fråga som Stefan Löfven skulle kunna svara ja eller nej på. Vi har ju föreslagit tillsammans ett straff för den som kastar sten mot blåljuspersonal till exempel. Det räcker ju inte med att sitta och diskutera det som Stefan Löfven vill. Här krävs ju faktiskt att samhället säger ifrån på skarpen. Okej, Jonas Sjöstedt, vad tänker du när du hör någonstans den här diskussionen?
Nej, men jag tycker att polisen måste vara närvarande i de områden där brottsligheten är värst. Och det klarar man inte riktigt idag. Men samhället måste också vara närvarande och måste fungera på ett bättre sätt. Vad är det som saknas idag? Ja, det är ju, många av de här områdena har ju servicen dragits ner. Man har utarmat skolor, annan service. Mm. Och jag tycker att det där hänger ihop. Att bägge de här sakerna måste fungera. Men självklart kan man aldrig kasta sten på ambulansen. Det måste vara tuffare tag mot det. Det som stör mig lite med Anna Kinberg Batas argumentation, det är att alla brott är inte lika viktiga att bekämpa. Ta skattebrott. Där att ni två ledamöter i skatteutskottet som satt och gjorde reglerna som smet ifrån skatten och så fick liksom be om ursäkt för det sen. Carl Bildts närmaste man, Frank Belfrage, indragen i Panama-härvan. Ja, då tipsar en annan gammal borgerlig höjdare från regeringstiden som Anders Borgs närmaste man honom om att nu var liksom skattemyndigheten på spåren. Är det bara vissa brott i byrån? Är det ett parti för skattesmitare? Det är det man undrar. Jag trodde att vi skulle prata om vad vi gör åt otryggheten i utsatta områden i Sverige och tar utanförskap på allvar. Ja. Inte som Stefan Löfven och Jonas Sjöstedt börjar prata om skatterna hela tiden. Ni är ju totalt skattefixerade. Jag pratar kriminalitet. Jag vill att Sverige ska kunna vara ett... Om Sverige ska fortsätta vara starkt och hålla ihop, då behöver vi en plan som vägrar lämna någon utanför, som ser till att vi har tillräckligt med poliser att de kan göra vad de behöver mot en brottslighet som kräver det. Nu pratar vi om de otrygga områdena här. Och att vi vägrar acceptera skolor som ger otillräckliga kunskaper och att vi ser till att väldigt många fler kan komma in på arbetsmarknaden. Det tar jag på allvar. Gör det du också, Jonas Sjöstedt? Ja, det gör jag. Jag vill att du ska skattesmita här på allvar också. Okej, du, Jimmie Åkesson. Man talar i det korta perspektivet och att när det handlar om just det här fenomenet, alltså våld mot blåljuspersonal, vad det kan vara, då är det polisiära åtgärder som behövs. Och det är egentligen det som behövs. Men den här frågan är ju djupare och den är långt djupare än skattepolitiken, den är långt djupare än när det gäller arbetsmarknadspolitiken, den är långt djupare än att det har varit för lite kampanjer mot rasism. Utan det här handlar om någonting helt annat, nämligen att vi har haft en misskött politik i så många år. Det är starkt kopplat till invandringspolitiken och det hänger ihop. Naturligtvis alla de här tre första ämnena hänger ihop. Segregation, invandring, jobb, arbetslöshet. Allt det här hänger ihop och det vi måste göra, jag vet inte om jag vill använda samma uttryck som Stefan Löfven. Vi behöver ett samhällsbygge. Vi behöver återgå till en gemenskap, en medborgaranda. Vi behöver ställa krav på de som har kommit till vårt land att man kan inte förvänta sig att bete sig som man gjorde i sitt tidigare hemland nu när man bor i Sverige. Man måste anpassa sig. Det krävs både incitament och krav för att människor ska kunna bli en del av vårt samhälle. Tror du inte att det svenska samhället har någonting att göra med de här händelserna? Det svenska samhället har att göra med det här därför att vi har inte ställt de krav som krävs. Det har inte förväntats av människor som kommer till vårt land att bli en del av det svenska samhället. Tvärtom, man har sagt att ni kommer hit, ni är välkomna, ni får pengar, ni får bidrag, ni får välfärd och ni får bete er precis som ni vill, som ni gjorde i ett tidigare hemland. Och så kan vi inte ha det. Tack för det, Jimmie Åkesson. Där sätter vi punkt för vårt första ämne. Vill ni ha mer information och bakgrund om det här ämnet och alla kommande ämnen i den här debatten så går ni in på svtnyheter.se. Där kan ni hitta massor med information. Nu går vi vidare. Ja, ni tittare har ju hjälpt oss att rösta fram de frågor som ni tycker är de viktigaste att ta upp i den här debatten. Allra flest röster fick invandringen och det är kanske inte så konstigt för enligt opinionsmätningarna så är ju det den fråga just nu som svenska väljare pekar ut som den viktigaste. Sveriges asylpolitik vändes ju helt upp och ner i höstas när regeringen gick från en väldigt generös flyktingpolitik till en av Europas strängaste. De nya hårda reglerna har inte börjat gälla än. De ska röstas igenom i riksdagen om ungefär en månad. Och vi tänkte gå hälsna lite förväg här. Ja, för redan ikväll skulle vi vilja ha besked av partierna hur de kommer att ställa sig till de här förslagen som bland annat handlar om tillfälliga uppehållstillstånd i de flesta fall om skärpta krav för anhöriginvandring. Och jag skulle vilja att ni gav alla ett kort svar, ett kort besked så tar vi debatten sen. Men först alltså, vi stödjer ni regeringens förslag till skärpt asylpolitik? Anna Kinberg Batra. Ja, det här är ju en del som vi stödjer med tillfällig uppehållstillstånd tycker jag är bra. Men vi kräver också att regeringen återkommer för man är naiv om man tror att flyktingkrisen är över. Annie Lööf.
Vi slöt ju en blocköverskridande överenskommelse mellan alliansen och regeringen i oktober. Men de förslag som ligger nu? Och det handlade om tillfällig uppehållstillstånd och försörjningskrav. Det är någonting som Centerpartiet står bakom. Sen går regeringen för långt här. Man väljer att splittra kärnfamiljer till exempel. Det står inte Centerpartiet bakom. Jan Björklund? Ja, i huvudsak som sagt. Vi har ju slutit en stor överenskommelse kring detta. Men det finns detaljer där vi avviker. Vi tycker att man ska få hålla ihop föräldrar och barn. Det vill regeringen splittra. Till debatten. Ebba Busch Thor. Kristdemokraterna var tidigt ute och förespråkade tillfälliga uppehållstillstånd. Jag är glad att regeringen nu presenterat ett sådant förslag. Men vi kommer alltid att prioritera att familjer får lov att hålla samman. Och istället att de som har fått avslag på sina ansökningar får lämna landet. Och att sexualförbrytande asylsökande Jimmy Åkesson får lämna. Men vi var före. I huvudsak. Det är klart att vi stödjer det här, men det här är åtgärder som skulle ha vidtagits för många år sedan. Nu är det alldeles för lite. Vi kräver ännu mer såklart. Jonas Sjöstedt. Tillfällig uppehållstillstånd är en väldigt dålig idé. Det gör att människor kommer få väldigt svårt att komma in i det svenska samhället. Man ger arbetsgivare makten att bestämma över om man får stanna eller inte. Det skapar en väldig ojämlikhet och också utnyttjande människor. Jag tycker inte Sverige ska vara ett land där man splittrar familjer. Okej. Okay. Ja. Jag utgår från att vi inte behöver ställa frågan till er, men det innebär ju då att Moderaterna och Sverigedemokraterna verkar stödja det helhjärtat, medan Centern, Liberalerna och Kristdemokraterna håller med om det mesta, men är kritiskt i vissa delar, bland annat familjeåterförening. Men då går ändå regeringens förslag igenom i riksdagen. Och Stefan Löfven, döden på Medelhavet fortsätter ju. Bara de senaste dagarna 700 människor drunknat på sin flykt mot Europa, trots avtal med Turkiet. Hur länge ska Sverige ha de här stränga asylreglerna och hålla människor borta? De är ju tillfälliga under 3 år. Det är ju det förslaget som läggs. 3 år? Och sen, ja, och sen måste vi ju naturligtvis se hur verkligheten ser ut då. Det är det vi måste titta på. Så det skulle kunna bli längre? Vi måste se hur verkligheten ser ut. Och nu gäller det här under den här tiden. Minst 3 år. Och det gäller till, det går ut om tre. Isabella Lövin, Miljöpartiets kongress bestämde ju att reglerna ska avskaffas så fort som möjligt. Vad innebär det? Ja, Miljöpartiets kongress var också väldigt tydlig med att man stödjer att vi sitter i regering och man stödjer också den här överenskommelsen. Jag tycker det är helt fruktansvärt horribelt det som händer på Medelhavet just nu och där 700 människor har dött. Och det här är ju en situation som hela Europa måste ta ansvar för och som vi jobbar väldigt hårt också för att hjälpa också på plats genom vårt bistånd. Men samtidigt vill jag säga det att jag är väldigt glad och stolt över att Miljöpartiet som för första gången sitter i regering, vi har suttit nu under den tiden i svensk modern historia som har varit den kanske allra svåraste när det gäller inrikespolitik och även den internationella flyktingsituationen. Och vi har förmått ta ansvar. Och varför gjorde vi det? Därför att vi ser att om vi inte sitter i regering, då lämnar vi för det första Sverige mycket svagare och splittrat. För det andra lämnar vi fältet fritt för de bruna krafter som blåser över både Sverige och Europa. Och då behövs det en grön röst i Sveriges regering. Okej, tack för det. Jimmy Åkesson, du sa alldeles nyss att det här var otillräckligt. Vad är det mer som behöver göras än de här skärpningarna i asyllagstiftningen? Ja, för det första så räcker det ju inte att det här sker i 1 år eller om det nu är 3 år. Jag vet inte, man verkar inte vara överens om det. Det räcker inte, det här måste permanentas. Och naturligtvis så måste man gå längre. Alltså, vi kräver direktavvisningar vid gränsen. I de fall det inte går så måste det vara en snabb behandling i asylärenden. Anhöriginvandringen måste skärpas ännu mer. Man kan prata om att man ska inte vara motståndare, man ska inte splittra familjer och liknande. Och jag delar den uppfattningen. Samtidigt måste man ha klart för sig att just anhöriginvandringen är ju den stora invandringen. Och sett då till hur många som kom hit på asylgrunder förra året. När deras anhöriga ska komma till Sverige, då är det ju en gigantisk antal människor vi har att hantera. Det håller helt enkelt inte. Därför måste vi nu inte bara sända signalen om att vi skärper politiken. Vi måste se till att skärpa politiken på riktigt. Sen när det gäller det här med båtarna på Medelhavet så är det fruktansvärt naturligtvis. Men jag vill hävda att det är svensk politik, både vår välfärdspolitik som är öppen för alla, vår generösa invandringspolitik, det är en tilldragningsfaktor som gör att människor är beredda att offra sina liv för att komma hit. Istället för att vi riktar flyktinghjälpen till närområdet. Tack så mycket för det. Ebba Busch Thor, vad svarar du på det här?
Vi ska ha en medmänsklig asylrätt som gör det möjligt för människor i nöd att kunna söka asyl i Sverige. Men det vi missar i den här debatten och som det jag tycker regeringen missar i den här debatten, det är det fokus vi måste ha också på de människor som har fått avslag på sina asylansökningar. De behöver lämna landet för att bereda utrymme och resurser för de som verkligen behöver det. Och jag undrar, Stefan Löfven, hur du kan tycka att det är okej att en asylsökande som missbrukar vår generositet här i Sverige för att sexuellt ofreda unga tjejer i vårt land, att de får lov att stanna. Vi anser att de ska utvisas om det är så att man döms för sexuella trakasserier. Och det är en viktig signal om vilka värderingar som gäller i vårt land. Det är en viktig signal till omvärlden, men det är också en viktig signal till alla de kvinnor som har sökt sig till Sverige. Det är just därför att frihet, demokrati och jämställdhet är det som har byggt vårt land starkt. Du gör det svagt genom att inte stå upp för dem. Påstå aldrig att jag accepterar att män sexuellt ofreda kvinnor. Aldrig någonsin. Men sen måste vi ha också en asylprövning och process som sker enligt de regler som vi faktiskt har. Här gäller faktiskt att ha ett helhetsgrepp. Men varför ska de här männen få stanna? Om jag får prata klart. Vi har ett helhetsgrepp på migrationen. Det är inte bara den frågan. Den frågan är viktig, men det finns ett helhetsgrepp som vi måste se här. Vi har idag fler flyktingar än vi har haft sedan andra världskriget. En enorm flyktingvåg. Människor som lider, de flyr under förtryck och hot och våld. Det är det som händer idag. Många flyr till Europa, ja. Men vi måste se till att hjälpa så gott vi kan i det närområde där de finns. Och där är vi en stormakt. Sverige är en humanitär stormakt. Vi måste få ordning på EU. Okay, jag arbetade hela förra året för att EU skulle samla sig och ta det ansvaret. I Sverige ska vi ha en ordnad och reglerad invandring. Men de här orden, de spelar ingen roll. Om de som söker sig till Sverige för vår frihet, jämställdhet och alla människors lika värde i olika bostadsområden utsätts för förtryck, sexuella trakasserier och där du då inte markerar tydligt att begår man den här typen av brott om man är asylsökande, då ska man avvisas. Istället så är det Nalin Pekul i ditt parti som lyfter den här frågan, medan du sitter tillsammans med ett annat parti i regeringen som var tvungen att bli coachad innan man klarade av att svara på frågan om det var fel att Yasri Khan vägrade att ta kvinnor i hand. Det är den typen av värderingar, det är den som är intressant i skriva värderingskris i Sverige. Det är mycket problematiskt. Men frågan om det, alltså frågan om att acceptera kvinnor ofredas, nej, det gör vi inte. Det kommer aldrig att göra det heller. Jag tror vi får lämna det där. Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet kommer alltså rösta nej till regeringens skärpta asylpolitik. Varför? Ja, det är ju så att vi vill att människor som kommer hit på flykt för sina liv ska få möjlighet att starta om och få ett yrke och komma in i det svenska samhället. Om det är så att ens familj splittrar, kanske min fru och min dotter finns kvar i ett flyktingläger. Jag oroar mig för dem varje dag hur det ska vara för dem. De får inte förenas med mig. Ja, då kommer det inte att gå så bra. Om det är så att det är oseriösa arbetsgivare som bestämmer om du får stanna i Sverige eller inte, då bygger man in ett otroligt underläge på arbetsmarknaden. Jag skulle säga att man hotar den svenska modellen faktiskt när man gör det där. Om man ser till att man kan sätta löntagare mot varandra. Jag vill att det här ska fungera bra när människor får asyl i Sverige. Och det här är ett sabotage mot integrationen. Och jag menar också att det hotar sammanhållningen på arbetsmarknaden. Man öppnar för det här råa utnyttjandet som vi vet följer att ge arbetsgivaren den här makten. Isabella Lövin, du står och nickar här. Nej, alltså jag är ganska förskräckt över den typen av resonemang som förs på den där sidan. När man i samma mening som man pratar om de 60 miljoner människor som är på flykt i världen börjar prata om sexuella trakasserier och att man ska utvisa folk ifrån Sverige. Vi har ett gigantiskt problem i världen. Och jag reser runt som biståndsminister och jag träffar regeringar i Libanon, i Jordanien, också UNHCRs chef som tackar Sverige för det enorma ansvar vi har tagit. Vi är världens femte största humanitära givare. Vi är det land i Europa som har tagit emot flest flyktingar per capita. Det är de oerhört glada över och vill att andra länder ska ta fast över vårt exempel. Det var väl inte svar på och det är det, ja, men det är det, den politiken som vi driver. Och sen så är det naturligtvis nolltolerans på sexuella trakasserier eller övergrepp. Okay. Och det är någonting som vi har upp för. Nu är det Jan Björklund som har kvinnors rättigheter och jämställdhet. Det är vi mycket noga med. Man måste väl kunna se två sidor av saken samtidigt. Sverige har tagit ett enormt ansvar i Europa. Det har vi varit överens om.
Det var så stort så vi mäktade inte med det i höstas, det därför vi får nu strama åt regler. Vi kommer ju trots det fortsatt att ha en mycket stor inströmning säkert under kommande år, fast lite mindre än i höstas. Men samtidigt så har vi ju väldigt stora integrationsproblem här hemma. Och en del är det, och vi pratar mycket om jobb och bostäder och det är oerhört viktigt. Men det finns ju också en ganska stor konflikt nu när det gäller värderingar som är stora och de kommer bli ännu större. Och det handlar mycket om jämställdhet mellan kvinnor och män. Vi har i det här landet fört en jämställdhetsdebatt och en jämställdhetskamp i 100 år från det att rösträtten infördes för snart 100 år sedan för kvinnor. Och så är det reform efter reform efter reform under 1900-talet. Men här kommer väldigt många människor från länder där man är uppvuxna och uppfostrade med kanske attityder som fanns här på 1800-talet. Men vad vill du göra åt det här då? Det första är att vi pratar om det öppet, för det har förtigits. För när man pratar om det, då blir det ofta så här att man anklagas för att vara islamofob. Och det blir totalt sammanbrott i Miljöpartiet när frågorna kom upp här för några veckor sedan kring detta. Det är det första. Det andra är att vi måste ju skärpa straffen för det som kallas för hedersrelaterat våld. Polis och domstolar och myndigheter måste få mycket mer kunskap om detta. Jag skulle säga att detta är en riktigt stor jämställdhetsutmaning. Det kommer att vara 2000-talets stora jämställdhetsutmaning de närmaste årtiondena av detta. Ja, kort svar från Isabella Lövin från Miljöpartiet. Vi ska skilja mellan politik och religion, det är vi helt klara över, och Miljöpartiet har haft en jobbig process och den tror jag också andra partiet kan behöva titta över. Vi är en feministisk regering och vi håller på att ta fram en nationell strategi mot hedersrelaterat våld, mot våld mot kvinnor, och vi är den första regeringen som faktiskt har en helt könsintegrerad budgetprocess där vi tittar på precis vartenda område att det ska faktiskt gynna jämställdhet. Men det är bara ord att komma in i debatten. Nu tillbaka till det som debatten ändå började i, nämligen alla de tusentals barn och vuxna som dör på sin färd i sjödugliga båtar över Medelhavet. Det här kommer ju inte sluta nu, utan det är ju nu säsongen börjar och allt fler båtar kommer att försöka ta sig från Libyen och över. Det här ställer ju krav på EU. Jag är djupt besviken på EU. Att EU inte har mäktat med att ta ett gemensamt ansvar. Centerpartiet har velat under lång tid att EU ska ta ett gemensamt ansvar, att man söker asyl i EU. Det fördelas jämnt över länder. Tar man inte emot så ska man också få böta för att få ett solidariskt mottagande i Europeiska unionen. Jag är också djupt besviken på den här regeringen. I oktober så slöt vi en överenskommelse, alliansen och regeringen, om exempelvis fler lagliga vägar in i EU. Här har det inte hänt någonting. Här sitter Stefan Löfven på händerna och lyfter inte frågor, driver inte detta. Vi behöver både se till att ha ett effektivt mottagande här där vi kapar i kostnader, får ett bättre integration, ett bättre mottagande. Men vi behöver också se till att de människor som idag tar vägen över Medelhavet gör det på ett annat sätt med fler lagliga vägar. Hit. Det är vi överens om. Varför ingen är beredd att ta lagliga vägar till EU? Precis, det är vi helt överens om. Och det har fört diskussion med UNHCRs chef flera gånger. Både den som har avgått och den som har tillträtt. Men vad händer? Att det är precis den ordning som vi måste ha. Men det ska ske i samarbete med UNHCR också. Det händer i år. Vi ska ju gå upp i antal kvotflyktingar. Och jag ser framför mig i ett nytt system, för det delar jag Annie Lööfs uppfattning, att EU behöver ta ett helhetsgrepp här, det är alldeles uppenbart. Och då ser jag framför mig att vi ska utveckla det ännu. Nu ska ju vi upp till först 5000 kvotflyktingar. Men sen ska vi, menar jag, på EU-området ta, jag tycker kvotflyktingar ska vara huvudalternativet faktiskt. Men vi måste också se det som hände i höstas. Det var exceptionellt. 70% av de som kom i fjol, de 163 000, de kom efter augusti. Vi fick en fullständigt ohållbar situation i Sverige. Så var det. Och då är man tvungen faktiskt att ta till de åtgärder som behövs. Anna Kinberg Batra. Ja, då var situationen ohållbar. Det var därför vi moderater föreslog flera av de åtgärder som genomförs nu. Men sen blir det ju snack igen och för lite verkstad ifrån regeringen. När vi talar om EU och andra länder till exempel. Nu har det ju snart gått ett år sedan EU tog det här helhetsgreppet och bestämde om omfördelning av vårt gemensamma ansvar. Det har gått snart ett halvår sedan EU skulle komma överens med Turkiet om att hjälpas åt. Och nu ser vi döden på Medelhavet igen. Jag måste fråga Stefan Löfven vad som konkret händer här när regeringen träffar andra EU-ledare. När ska Sverige få ett återtagande avtal med Afghanistan som har diskuterats och diskuterats och diskuterats, men där vi fortfarande har stora grupper och för lite ansvarstagande kort från andra länder? På det. Sen är det när ska vi få konkreta resultat på EU-nivå? Det är mycket välkänt att det är jag och Angela Merkel och Werner Faymann nu som har avgått som Österrikes förbundskansler som har gjort ett gemensamt arbete för att EU ska agera tillsammans. Nu är det till och med så för en moderatledare att det fungerar inte så att det är Sveriges regeringschef som åker ner till EU och bestämmer ensam.
Utan det är faktiskt så att det här arbetet måste göras. Nu ligger ett förslag. EU-kommissionen har lagt fram två förslag nu. Nu ska vi titta vilket av dem det blir. Jag kommer att träffa kommissionens vice ordförande nästa vecka för att jag menar... Okay. Tack så mycket för hur man gör det också. Jimmy Åkesson. Jag är i chock. Nästan. Lyssna på Jan Björklund här. Alltså, jag vet inte hur många gånger Jan Björklund och andra av hans partikamrater så sent som för bara något år sedan har kallat mig för både det ena och det andra när jag har sagt exakt det som Jan Björklund pratar om här med de värderingskonflikter som har byggts in i det svenska samhället. Välkommen till verkligheten. Väldigt synd att det skulle komma så många år efter det att ni lämnade regeringsmakten. Ni hade trots allt regeringsmakten i 8 år. Ska vi höra vad Jan Björklund svarar? Det är ju bara det du säger nu, Jimmy Åkesson, är trams. Det är det inte. Vi drar det att det här problemet finns. Ja, Nyamko Sabuni från mitt parti, integrationsminister, drev det hela tiden. Vi har lyft dessa frågor genom åren, men vi drar olika slutsatser. Du säger stopp, ingen invandring till Sverige. Vi andra säger så här, vi ska hjälpa till att ta vårt ansvar i världen, men vi måste lösa de här integrationskonflikterna. Och då är jag kritisk mot de rödgröna att den här konflikten kring jämställdhet vågar man inte lyfta upp. Lösningen är inte att stänga Sverige, Jimmy Åkesson. Lösningen är att kavla upp ärmarna och börja lösa de här problemen. Och det hade ni ju faktiskt 8 år på er att göra. Under 8 års tid, Jan Björklund, hade ditt parti ansvar för integrationspolitiken i det här landet. Kavlade ni upp ärmarna? Ja, det gjorde ni. Men ni hade inte ett rätt. Ni lyckades inte med någonting därför att ni gjorde fel analys trots att ni var del av dessa som förteg den här problematiken. Där har vi grunden till Jonas Sjöstedt. Jag tycker att Annie Lööf sa något intressant. Därför att om vi i EU och Europa hade tagit gemensamt ansvar så hade vi kunnat lösa det här. Då hade vi inte sett den här massdöden i Medelhavet. Vi har inte sett den här tragiken mellan Syrien och Turkiet med människor som sitter fast. Och då menar jag att då måste vi sätta press på de länder som inte sköter sig. Ungern och Polen har lovat att ta emot flyktingar. Nu vägrar de göra det. Samtidigt betalar vi nästan den högsta medlemsavgiften till EU per person. Ungern får mest i hela EU. Jag tycker vi ska hålla inne betalningen. Det är det enda språket. Annie Lööf, vad tycker du om den lösningen? Jag sa ju innan att jag ser framför mig en EU-mekanism som där flyktingar som får asyl också fördelas med olika kriterier till de olika EU-länderna. Vägrar länder att ta emot, ja då ska man också betala per flykting som man inte tar emot. Jag tycker att det är rimligt. Så jobbar vi på andra områden inom EU, så bör man också göra på migration. En sista fråga här ämnet. Stefan Löfven, vad tycker du om den idén? Ja, det är också det som kommissionen nu föreslår. Ett kraftigt bötesbelopp per flykting som man inte tar emot. Och det tycker jag är helt korrekt. Kommer ni få mer EU på det? Ja, det är den diskussionen nu som vi ska ta över och visa. Det är ju så här. Man kan inte vara med i en organisation, enligt min uppfattning, och bara ta del av det goda, det som är positivt, och inte vara med på det som också kan kräva ansträngning. Ingen annan organisation som fungerar så, och det ska inte EU heller göra. Det får bli det sista i denna debatt. Nu går vi vidare. Svensk ekonomi går allt bättre och arbetslösheten minskar, men arbetslösheten blir samtidigt allt mer tudelad. Arbetslösheten bland utrikesfödda är mer än dubbelt så hög bland inrikesfödda, och ser vi framåt några år så är risken stor att den här utvecklingen blir ännu värre. Stefan Löfven, du efterlyser nu, ganska överraskande tycker en del, enkla jobb som näringslivet och regeringen då gemensamt ska skapa eller ta fram eller komma på. Vad är det för jobb konkret som du tänker? Jag ska svara på den frågan, men först tycker jag att det blir lite som svart och vitt den här debatten. Det finns en där, finns det enkla jobb eller så finns det inte enkla jobb, och det finns bara det eller ena eller andra. Vi måste, men du har själv sagt enkla jobb. Ja. Vad menar du? Därför att jag menar att det är jobb som inte kräver så höga kvalifikationer, förkunskaper. Och det är så här, på arbetsmarknaden, också de som kommer nu till Sverige, så kommer en del med bra utbildning. De har akademisk utbildning, ingenjörer, det är läkare, sjuksköterskor. En del kommer med yrkeskunskaper, och de ska vi se till att komma in på de jobben. Det kan vara svetsare till exempel, som ett alldeles utomordentligt yrke. En del kommer med låg utbildning, ja, men är också en relativt låg ålder. Bara för att sortera, för att se vad ackordet faktiskt är. En del kommer med låg utbildning, de ska i första hand ha utbildning som är unga. Sen har vi några också, ja, som kommer att behöva jobb som kräver lägre förkunskaper. Vi pekade på några på första maj, men titta på de statliga myndigheterna, vad kan vi göra där? Jo, vi har exempelvis
ganska enkla administrativa uppgifter man skulle kunna göra. Man skulle kunna skanna in dokument. Vi behöver digitalisera på myndigheterna. Andra jobb kan vara att märka ut vandringsleder. Det kan vara att rensa stränder. Okay. Den typen av jobb får vi peka ut på myndigheterna. Då har vi ett grepp om vad det handlar om. Ja. Annie Lööf, låter det inte bra för Centerpartiet? Det var ju höjden av otydlighet. Alltså, konflikten i svensk politik handlar inte om utbildning. Vi är alla för att det ska finnas validering och att det ska finnas utbildning för människor som kommer hit. Men den stora konflikten i svensk politik, det handlar ju om hur vi ska få de här enkla jobben att växa fram. Den här regeringen, de har höjt skatterna. De har försämrat RUT och ROT. De har alltså slagit undan benen för tusentals människor att få ett enkelt arbete. Det är det stora problemet. Ett annat problem är att regeringen saknar helt krisinsikt. Vi går mot 1 miljon utanförskap. Stefan Löfven pratade om de här statliga beredskapsjobben. Det täcker in 0,5% av dessa människor. 0,5%. Det är inte seriöst, Stefan Löfven. Vi behöver satsa på företagen. Vi behöver bredda RUT. Vi behöver höja taket i RUT. Vi behöver se till att fler enkla jobb växer fram, både inom välfärden men också i det privata näringslivet. Annie Lööf, ni vill också ha lägre löner i det sammanhanget, va? Vi vill titta på den modell som många andra länder har valt genom lärlingslöner, där man börjar lite lägre för att på det sättet komma in. Kan Stefan Löfven tänka sig? Nej, men det är inte den svenska modellen. Vi ska utveckla den svenska modellen. Vi ska inte avveckla den. I Sverige så är det parterna som sätter löner. Ja. Bevara oss väl för att ni skulle sitta i riksdagen och sätta löner. Det skulle knäcka hela lönebildningen. Men Stefan Löfven, Stefan Löfven, den enda som har sänkt lönen här inne i det här rummet är du. När du var IF Metalls fackordförande så sänkte du lön för människor som arbetar. Det vi föreslår handlar inte om sänkt lön. Det handlar om att människor som idag lever på 6 800 kronor i etableringsersättning ska kunna få en högre inkomst. En högre inkomst att kunna betala sina räkningar, kunna få ett liv, integreras, få ett arbete. En lön och ett jobb är mycket bättre än bidrag, men det är det inte i Stefan Löfvens. Har man den liberala uppfattningen som Annie Lööf har, så förstår hon också hur marknadsekonomin faktiskt fungerar. Det går inte att isolera en grupp och säga nu får ni lägre löner och sen tro att det inte sprider sig på hela arbetsmarknaden. Ni riskerar löner för massor av människor som sitter här i publiken och de som tittar på. Det är precis det som kommer att ske. Okay, men det här är inte den svenska modellen. Experterna säger ju emot dig. En rad experter säger emot dig. Annie Lööf, nu går vi vidare. Experterna varnar ju för Stefan Löfvens sysselsättningspolitik. Jag fyller gärna i där. Jag tycker det var intressant att när Stefan Löfven fick några sekunder, någon minut på sig här och tala om enkla jobb, försöka han byta ämne direkt. Men det är ju det arbetsmarknaden behöver. Vi har en stark svensk ekonomi nu. Aldrig har varit så många utrikesfödda som går till jobbet på månaderna som nu. Men vi har snart 1 miljon i utanförskap enligt regeringens egna prognoser. Då måste vi göra någonting. De här traineejobben Stefan Löfven brukar tala om. Sist jag kollade var de 118 stycken. Jag tycker att Sverige behöver en ny anställningsform där man får möjlighet att lära sig jobbet på jobbet. Det vill säga man får prova på någon man inte känner och man får möjlighet till utbildning på arbetstid. Där brukar ni flina bort eller höja tonläget om i debatter. Men jag tycker man ska ta utanförskap på allvar och vi måste bryta det. Då måste fler komma in på arbetsmarknaden. Jonas Sjöstedt, du representerar ju regeringens budget. Ja, alltså, om man tittar på vilka länder som har många enkla jobb så är det länder i Europa som Turkiet, Makedonien och Rumänien. Jag tror inte att det är Sveriges väg att gå den vägen ekonomiskt. Vi behöver många sorters jobb, men att tro att det är liksom det som är framtiden, det tror jag helt enkelt är fel. Jag tycker det är så tydligt. När vi ser att vi har brist på arbetskraft och vi ser att vi har människor som behöver utbildning, då tänker vi på den här sidan, ja men nu ska vi utbilda plåtslagare och undersköterskor och kockar. Och ni tänker, nu ska vi sänka människors löner. Det är ju det som skiljer oss åt. Ni använder det här som ett redskap för att ge på alla löntagare. Sänker man lönen för någon som börjar jobba i en butik med flera tusen kronor som ni vill så att man inte kan leva på den, ja då kommer de med nya anställda, så kommer de plocka de som har låga löner och då ställer man löntagare mot varandra. Ni ger alltid på de som har sämst. Men när vi röstar riksdagsmännens löner, då röstar ni emot och sänker dem. De som har det sämst är den snara miljon som inte går till jobbet på månaderna, Jonas Sjöstedt. Så ser jag det i alla fall. Du viftar bort dem för att ta några retoriska poänger här, men du tar inte vare sig dem eller dina motståndare på allvar. Det vi har föreslagit
möjligt. Det är en ny form som Sverige behöver införa där man kan lära sig jobbet på jobbet, där man får betalt för den tid man jobbar och möjlighet till utbildning för en del av sin tid. Vi har ungefär var tionde av nyanlända syrier som har över 3 års högre utbildning. Vi behöver många fler enkla jobb till de som inte klarar gymnasiet, till de som kommer utifrån och inte har tillräckliga kunskaper. Låter som en bra idé. Ni har tomt på förslag för att hjälpa in för att prisa bära utanförskap. Ja, det här så kallade 1 miljon i utanförskap. Sanningen är ju att under er tid så ökade de som var i detta utanförskap. Nej. Med fler utförsäkrade och fler arbetslösa. Nu ser vi 110 000 fler människor i arbete sedan vi tillträdde. Vi har 60 miljarder i investeringar i välfärdsbygget, i det gröna hållbara samhällsbygget. Vi satsar 4,5 miljarder på miljö- och klimatinvesteringar, 6 miljarder på bostäder. Vi satsar massivt för skolorna. Vi har 13 000 nya pedagogiska personal inom skolan nu. Det här är ju att skapa arbeten. Vi satsar dessutom på små näringar också, gröna näringar och växa bidrag till enmansföretagare. Jag vet hur det är att under en period vara i en familj där en av föräldrarna befinner sig i sjukskrivning och arbetslöshet. Jag vet också hur fantastiskt det kan få vara när det får lov att vända. Men därför så vet jag hur det påverkar enskilda människor och familjer runt om i hela vårt land när man får lov att höra att ja, du är arbetslös. Här finns en arbetsmarknadspolitisk åtgärd, en utbildning, en grön investering, en satsning som du kan få lov att pyssla lite med under ett tag, men som inte leder till ett riktigt jobb. Kort replik. Vi har idag arbetsmarknadsåtgärder där bara 2-7% kommer i arbete. 6 miljarder i bostadsbyggande. Ni har ingenting i er budget. Det är väl inte att pyssla med någonting. Det är riktiga arbeten. Det är klimatsvarsan. Hur vill Sverigedemokraterna skapa fler jobb för utrikesfödda? För det är det stora problemet nu. Jag tror man imponeras lite av påhittigheten från båda håll här när det gäller finurliga nya namn på gammal politik som aldrig har fungerat. Vi behöver riktiga jobb. Vi behöver riktiga jobb i välfärden, vi behöver dem i industrin, vi behöver dem på landsbygden, vi behöver rusta försvaret. Kan det vara enkla jobb som du har talat om här? Jag bryr mig inte om ifall jobben är vare sig enkla eller svåra, utan det viktiga är att vi skapar jobb och riktiga jobb. Vi sänker hellre skatterna än att vi sänker lönerna, och det, någonstans så tycker jag att det är viktigt också, och det kommer sällan upp i den här debatten, men det är alltså de små mindre företagen i det här landet som står för jobbtillväxt. Och det är där vi måste förenkla. Vi måste förenkla för dem att anställa. Vi måste sänka kostnader för att anställa. Vi måste komma åt sånt som höga arbetsgivaravgifter och liknande för de minsta företagen så att de kan anställa fler. Det är riktiga jobb, inte så här subventionerade låtsasanställningar eller arbetsmarknadsåtgärder. Isabella Lövin, underlätta mer för företagare. Ja, men det vill vi absolut göra. Och vi inför ju nu också ett växa-stöd för enmansföretagare. Att man tar bort arbetsgivaravgifter än man behöver betala under 12 månader är för ålderspensionen. Och det här är ju någonting som gynnar inte minst små företagare på landsbygden. Vi inrättar också regionala exportcentra som man ska kunna också stödja att hela Sverige ska leva också ute på landet. Klimatinvesteringar gör också det. Samma sak. Gynnar entreprenörer och innovation. Får jag svära i kyrkan? Det behövs lägre ingångslöner för enkla jobb åt nyanlända. Lägre ingångslöner behövs. Vi är inte kyrkan, ja. Era subventioner, jag trodde vi var det. Era subventioner kommer inte att hjälpa. Det var ju detta du gick till val på, Stefan Löfven, skapade 32 000 traineejobb. 108, jag läste nu, det var 130, det var idag, eller igår. Men då var det så här att om du ska uppnå 32 000 i det här tempot så tar det 150 år till, Stefan Löfven. Integrationen väntar inte. Stefan Löfven, hur blev det med de här traineejobben? Jag hade absolut sett flera utav. Men vi måste titta på hela bilden igen. Arbetslösheten sjunker. Varför är ni ledsna och sura för det? Är glada för Sverige. Annie Lööf, varför är du ledsen för det? Men Stefan Löfvens budget har gällt i 4,5 månader. Utvecklingen vi nu ser tack vare Alliansens 8,5 år som våra budget har gällde. Det som är poängen här, Stefan Löfven, det är ju det ni själva skriver i budgeten. Nämligen att arbetslösheten kommer öka när er politik får genomslag. Åter tillbaka till behovet av fler enkla jobb. Vi måste satsa på småföretag. Vi måste se till att de vågar anställa. Ja, men här är ni väl överens? Vi är inte överens. De höjer skatterna med 28 miljarder. Ja, men enkla jobb verkar ni vara överens. Vi är överens om orden, enkla jobb. Men vi är helt oense om vägen dit. Vi måste utveckla den svenska modellen. Jag vägrar att
konstatera att en social ny underklass håller på att växa sig fram om Stefan Löfven sitter stilla vid sitt kontor. Stefan Löfven. Vi måste se till att skapa fler jobb, enkla jobb. Mer jobb än någonsin. Det kommer ytterligare jobb. Men den skiljelinjen verkar ju här gå medan ni är väldigt noga med att folk ska ha lägre löner. Nej. Och det tycker inte ni. Det tycker inte. Det är ju lite märkligt. Det är ju lite märkligt ändå. När ni satt vid makten, då hade ni inget ansvar för det som hände. Arbetslösheten ökade, skolresultaten sjönk. Nu när ni är i opposition, nu är det tydligen er förtjänst att det går bra. Det innebär att ni gör er bäst i opposition. Det är regeringen. Det är regeringen själv som skriver i sin vårdproposition att utanförskapet är på väg till 1 miljon. Hittills har ni satsat några miljoner på jobb. Det har ni gjort. Och för varje sån krona har ni tagit 50 kronor ifrån jobbskapandet. Nu har Sverige 1000 färre rutföretag till exempel. Era egna experter varnar och ni lånar snart 85 miljoner kronor per dag i högkonjunktur. Ni håller på att tappa greppet om svensk ekonomi utan att det skapas fler jobb och fler vägar in. Men Anna Kinberg Batra, vad är det för enkla jobb som du vill ha som du menar att regeringen inte vill ha? Problemet är att det är stora grupper som till exempel inte har gått gymnasiet eller inte har tillräckliga svenskkunskaper som inte har kommit in på arbetsmarknaden. Då gäller det att få in den här första foten under ordnade förhållanden. Därför tycker jag att Sverige ska införa en ny anställningsform. Första jobbetanställningen där man får prova på varandra och där man också får utbilda sig en del av sin arbetstid. För man måste kunna komma in, man måste kunna lära sig jobbet på jobbet i en arbetsmarknad som ställer väldigt höga krav. Annars sviker vi de här människorna som annars hamnar i utanförskap och då slits samhället isär. Jonas Sjöstedt, är du beredd att acceptera fler rutavdrag eller rutavdrag för fler tjänster? Nej, det är inte. Det är en del av den här politiken där bidragen i samhället går till de absolut rikaste. Jag tyckte Jan Björklund, om du var ärlig här nu, började prata om sänkta löner. Du upprör som en undersköterska för en lönehöjning. Jag hör aldrig att du upprörde över skattesmitare till exempel. Det verkar liksom passera under radarn på något sätt. Och här finns skillnad mellan oss. Vi tror att vi fixar jobben genom att ge undersköterskan och förskolläraren fler kollegor. Du tror att du fixar jobben genom att sänka hennes lön. Och vi vet att vår modell fungerar. Bara de 10 välfärdsmiljarderna som vi fick igenom i förhandlingar med regeringen kan ge mellan 10 och 20 000 nya arbetstillfällen. Det är jobb som vi verkligen behöver. Det är bra för jämställdheten, det är bra för skolan, det är bra för vården, det är bra för förskolan. Det är riktig politik för jobben. Anna Kinberg, bara jag fick en hallå där. Många som inte får jobb riskerar ju att hamna i någon typ av bidragsberoende. Och där har ni börjat tala om att ni vill gradera de här bidragen och ersättningarna från staten och samhället. Varför då? Jag tycker det är rätt att ställa krav på att den som lever på bidrag också gör allt vad man kan för att kunna komma i arbete. Man har inte rätt att själv bestämma att ställa sig utanför och leva på andras bekostnad. Och tittar man i det enskilda fallet, jag talar gärna om undersköterskor, så är det ju för stor skillnad nu mellan bidrag och jobb. Om man är ensam med flera barn kan man ju få mer bidrag än vad till exempel undersköterskelönen ger efter skatt. Och så får det inte vara. Det är därför vi också vill att man ska kunna behålla mer om man går från försörjningsstöd till arbete så att det faktiskt lönar sig. Men ni vill också att man ska få lägre bidrag om man är nyanländ. Det kan handla om en tusenlapp till för den som jobbar deltid. Ni vill också att man ska ha lägre bidrag om man är nyanländ i Sverige. Varför då? Jag tycker det är rimligt att diskutera hur mycket vägarna för att kvalificera sig in till de svenska systemen. Är det rimligt att man får hela tillgången till hela välfärdssystemet på samma villkor som alla som har bott här länge, om man just har kommit och det är inte säkert att man stannar? Jag tycker det är rätt att vi har den diskussionen. Jag tycker det är rätt att vi ställer krav också så att vi kan hjälpa de som behöver samhällets stöd och vara säkra på att pengarna används rätt. Håller du med om det här, Jan Björklund? Jag tycker den diskussionen absolut kan föras. Vi har ju kommit överens om mellan partierna till exempel att föräldraförsäkringen ska se lite annorlunda ut för de som just kommer hit och har många barn med sig. Till exempel pensionssystemet och många andra socialförsäkringssystem bygger på att man kvalificerar in sig. Så man får väl bara sortera ut liksom vilka system ska man titta på och vilka ska gälla generellt. Så det är den typen av diskussion behöver föras, tycker jag. För att säga, när Jonas Sjöstedt här påstår att vi vill sänka lönen för de som har jobb, så det är bara trams. Jonas Sjöstedt. Ingen som har jobb och en viss lön ska få sänkt lön, såklart. Det ska förhandlas på vanligt sätt. LO kommer väl aldrig acceptera att någon får sänkt lön, kan jag tänka mig. Vad vi talar om är att de som idag lever på bidrag, det är bättre för dem att få ett jobb, även om det är lite enkelt och lönen är lägre, än att de fortsätter leva på bidrag. För problemet är att väldigt många av de som kommer till Sverige lever i ett livslångt utanförskap och bidragsberoende. Och det är det som i sin tur
är en grogrund för problemen vi ser i Husby till exempel när man kastar sten på polisbilar. Tack så länge, Jan Björklund. Stefan Löfven, är du beredd att acceptera de förslag som vi hör från Anna Kinberg Batra här om att gradera välfärden för nyanlända? Ja, det beror på vad man avser, men det är som Jan Björklund säger, vi har ju kommit överens om att föräldraförsäkring måste vi se över. Det går inte att ha den så generöst man kommer med många barn som kanske upp i 4-5 års åldern där vi vill att föräldrarna ska komma ut i arbete och barnen ska komma i skola och tillsammans med svenska kamrater. Vi är också beredda att se över kvalifikationsreglerna för garantipension, pension exempelvis, som verkar slå fel helt enkelt, och det så kallade efterlevande stödet också. Så vi vill se pragmatiskt på detta, ja. Sen är det ju så att våra svenska system, de bygger i grunden på att man ska ha arbetat för att kunna få del av de tjänsterna, och det är helt bra system. Det är den svenska modellen, det ska vi behålla. Nu ska vi se till att fler människor faktiskt kommer i arbete. Vi har gjort enorma investeringar nu, det är 60 miljarder per år. Det här är det viktigaste. Det är arbete, arbete, arbete. 60 miljarder kronor. Bara de välfärdsmiljarderna som vi nu satsar, de 10, plus det vi har gjort tidigare, det möjliggör nu för kommuner och landsting att anställa 30 000 personer. Men, tack, det är bra, Jimmy Åkessons tur. Ja, vi kan börja. Alltså, de här 10 miljarderna ni skickar till kommunerna, det är ju knappt en kompensation för de enorma kostnadsökningar man har haft i följd av er ansvarslösa invandringspolitik. Så att man kommer inte kunna göra några satsningar överhuvudtaget för det här. Man kanske kan dämpa neddragningar något, med några satsningar blir inte tal om. Sen hör vi också här att man från båda håll tycker att man har ansvar för att arbetslösheten nu sjunker. Jag vill påstå att det har med konjunkturen att göra, väldigt lite med deras politik att göra. Och att det är konjunkturen som ligger bakom detta är ju det som är så oroväckande. Alltså vi befinner oss i högkonjunktur, 100 000 fler i arbete. Alltså det är ju skrämmande. Nu har vi dessutom klart för oss att av de 163 000 ytterligare asylsökande som kom till Sverige i år finns inte med i den här statistiken. Alltså när de väl får uppehållstillstånd, när de befinner sig där, så har vi en kolossalt allvarlig situation. Och det pratar man inte om, det tycker jag är allvarligt. Men jag har inga konkreta förslag överhuvudtaget ifrån dig för hur fler människor ska kunna komma i arbete. Jag gav dig massor av sådana förslag tidigare. Jag pratade om fler jobb i välfärden, fler jobb i industrin. Ja, men hur ska de komma till? Du låter precis likadant som Stefan Löfven. Nu är det Ebba Busch Thor som har ordet. Du kan inte gå i lag här med Stefan Löfven och prata likadant om att vi ska bara se till att det blir fler jobb. Man måste ha en plan för hur det ska gå till. Ja, vår plan stavas introduktionsanställningar. Och den gör det möjligt för de som idag, efter 15 år i Sverige, så är det fortfarande 30% som befinner sig i utanförskap, som befinner sig i arbetslöshet. Introduktionsanställningar gör det möjligt för människor att få en högre försörjning än försörjningsbidraget. Man får en riktig lön, ett riktigt jobb, man får en fast anställning precis som alla andra, man får arbetskamrater. Och jag tror att du, Stefan Löfven, underskattar värdet i detta. Den betydelse som det betyder för en mamma eller en pappa att kunna känna stolthet i att man kan försörja sig själv, sin familj, att barn kan titta på sina föräldrar och se att de går till jobbet och kan stå på egna ben. För det krävs inte arbetsmarknadsåtgärder eller allmänna investeringar. För det krävs att de här människorna får en chans på arbetsmarknaden. Men Ebba Busch Thor, var är jobben då? Det finns ju inte tillräckligt med jobb nu. Ja, en viktig del handlar om att den svenska modellen nu inte får lov att bli kidnappad utav LO. Du pratar om att den ska utvecklas. Just nu så avvecklar den jobb. Kort svar, Stefan Löfven. Ingångslönerna är så höga, ja. Stefan Löfven, så att människor inte anställs på dem. Vi måste väl ändå hålla oss till sanningen. Vi avvecklar inte jobb. Arbetslösheten sjunker, sysselsättningen ökar. Men många jobb försvinner. Det är det som sker just nu i Sverige. Vi har däremot 8 år av eran politik när arbetslösheten ökade. Ni ökade arbetslösheten under eran tid. Och vad gjorde ni mest under tiden? Jo, ni sänkte skatter. Men förnekar du att enkla jobb? Stefan Löfven, Sverige hade under alliansåren Europas högsta sysselsättningsgrad. Och det har vi fortfarande. Och tro mig, det beror inte på att du har haft en budget som har gällt i 5 månader. Det beror på att vi hade under 9 år så har Sverige haft alliansens ekonomiska politik. Först 8 år i regering. Där och sen vann vi budgeten förra året också. Tack så mycket, Jan Björklund. Och ni andra för den här timmen, men stanna kvar för guds skull, för att vi ska ju köra en timme till. Och då blir det andra ämnen. Jag ska säga nu att man kan gå in på svtnyheter.se och få fakta om jobben. Och nu är det alldeles strax aktuellt. Efter pausen så är det bostadskrisen, det är lärarbristen och det är klimatet. Och då får ni fortsätta debattera. Vi ses om en kvart.
Välkomna tillbaka till Agendas partiledardebatt som håller på fram till klockan 22. Riksdagspartiernas ledare är på plats för att debattera de allra mest aktuella och hetaste ämnena, nämligen de här. Ska Vattenfalls brunkol säljas eller stanna i marken? Kan bostadskrisen lösas utan att nya miljonprogramsområden byggs? Det saknas 40 000 lärare i skolan. Hur ska fler lockas till läraryrket? Först alltså till Vattenfalls brunkol som har beskrivits som den allra viktigaste klimatfrågan just nu. Bör regeringen ge Vattenfall klartecken att sälja brunkolsverksamheten? Eller ska Vattenfall avveckla hela verksamheten och låta kolet stanna i marken? Och vi börjar med en liten handuppräckning. Vilka vill att regeringen ska ge Vattenfall klartecken att sälja brunkolet? Okej, okay, tydligt utslag. Skönt Alliansen och Sverigedemokraterna vill. Men regeringen vill inte. Frågan var vilka vill ge regeringen det mandatet. Regeringen har precis fått ett förslag från Vattenfall som vi håller på att analysera. Det ska analyseras väldigt noggrant. Tänker inte göra som den förra regeringen med Nuon som kostar skattebetalarna 50 miljarder kronor. Det misstaget ska icke göras om. Så nu värderar vi detta. Vi analyserar systematiskt, strukturerat och sen återkommer regeringen med ett besked om vårt förslag. Men ni har ju gett Vattenfall mandat att gå ut och hitta en köpare. Det måste väl innebära att ni vill sälja det? Vi måste också se vad affären faktiskt innebär. Det är ju den affären som ska analyseras. Jag tänker inte göra återigen det misstaget som den här regeringen gjorde den förra. Nuon har kostat skattebetalarna 50 miljarder kronor. Det tänker inte jag göra om. Isabella Lövin, kommer Miljöpartiet att acceptera att Vattenfalls tyska verksamhet säljs? Miljöpartiets ingång är ju alltid att klimatfrågan är vår tids stora ödesfråga och vi gör allt vad vi kan där vi verkligen har ett inflytande för att vi ska ställa om Sverige till en av världens första fossilfria välfärdsländer. Och när det gäller Vattenfallfrågan så är det klart att då har vi lagar och regler att förhålla oss till. Och vi ska titta på den här affären, precis som statsministern säger, utifrån de givna parametrar som finns. Men vi kan inte göra någonting som senare kan kritiseras utifrån de lagar och regler som finns. Nu gör vi de absolut största, historiskt största klimatsatsningarna någonsin i Sverige. 4,5 miljard på klimatsmarta lösningar på solenergi och järnvägar. Okej, vi stannar vid brunkolet. Nu. Jonas Sjöstedt, vad tänker du om Miljöpartiets hållningar? Om ni säljer kolet, om regeringen säljer kolet till det här tjeckiska skurkföretaget som det handlar om, då är ni inte en grön regering. Det här handlar om mångdubbelt Sveriges utsläpp per år. Det här företaget vill inte bara gräva ut så mycket kol som möjligt och elda upp det. De vill öppna nya gruvor, det som ni har sagt att Vattenfall inte får göra. Det här, vi vet att det är precis det här som klimatet inte tål. Kolet måste stanna i marken. Ni har i er hand det viktigaste klimatavgörandet i modern tid. Och ni måste göra rätt, ni måste göra grönt. Hur ska vi kunna motivera vanliga människor att sätta upp solpaneler på taket om regeringen öser ut Isabella de här kolsorten? Isabella, ni är ingen grön regering om ni gör det här, säger Jonas Sjöstedt. Jag tycker nog att Jonas Sjöstedt kan vara lite stolt över den budget vi har lagt fram tillsammans. Där vi faktiskt satsar 4,5 miljard på miljö och på klimatet. Sverige är en av de absolut största givarna internationellt. Fast nu pratar vi om brunkolet, Vattenfalls brunkolsverksamhet. När det gäller omställning till förnybar energi, det som behövs också för att näringslivet ska komma ombord och förstå att det är detta som är framtiden och att brunkolet är faktiskt historien. Och om vi nu ser till så att hela Sverige blir fossilfritt, att svensk innovationskraft också ligger i framkant på grund av våra politiska beslut som vi faktiskt kan ta på hemmaplan, då kommer det också ge fler gröna jobb och fler exportmöjligheter för Sverige. Jonas Sjöstedt nöjd med det svaret? Nej, absolut och omställningen inte. Kommer ju gå fortare. Det som görs i budgeten är bra. Men det motsvarar en bråkdel, en liten bråkdel av de utsläpp som står på spel i de här enorma dagbrotten som det handlar om, där man förstör klimatet. Och om ni gör det här så gör ni det som
Alla experter säger att vi inte kan göra om vi ska rädda framtiden och klimatet. Ni kan Isabella inte göra det med alla ögon. Jag tar detta på allra största allvar och vi ska titta på den här affären utifrån de förutsättningar som finns. Men det betyder inte att vi inte gör någonting för klimatet. Mm. Det vi gör nu genom att ge hela Sverige ska vara fossilfritt, en välfärdsnation, det skapar ju också tekniska möjligheter för resten av världen att ställa om mycket snabbare. Vi ska vara ett föregångsland. Tack Isabella. Det får ingen trovärdighet om man säger det. Tack Jonas. Jo. Innan vi går vidare i debatten vill jag bara fråga Stefan Löfven. Vi hörde ju här nu att Allianspartierna och Sverigedemokraterna vill sälja brunkolet. Är inte regeringen tvingad till det då med tanke på att det är en minoritetsregering och de har majoritet i riksdagen? Vi har fått ett förslag från Vattenfall. Det är vår skyldighet att göra den ägarsamordning som ska göras och den prövning gör vi nu. Nu analyserar vi detta och sen kommer vi att lägga ett förslag när vi har gjort det klart. Annie Lööf, ni kallar er Miljöparti ni också. Centerpartiet. Självklart. En sån här affär, varför går Centerpartiet med på den när det skulle vara så mycket bättre för klimatet om man lät kolet ligga kvar i marken? Ja, det är ju enkelt att vara populist här. Det är ibland svårare att ta ansvar. Jonas Sjöstedt lyckas alltid med det ena men aldrig med det andra. Det här är en fråga som är komplex. Men Centerpartiet föreslog redan 2010 att Vattenfall borde sälja sin europeiska verksamhet. Och varför då? Satsa på det förnybara här hemma i Sverige. Bygga bolaget starkt. Bygga ut vind, sol och det förnybara. Det tror jag skulle gagna Vattenfall. Jag vill också prisa bort kolkraften. Tyskland lägger ju nu stor vikt vid att bygga ut kolkraften. Det får stå för tyska regeringen, det får stå för tyska politiska beslut. Men det som är viktigt då, det är ju att vi gemensamt i EU prisar bort kolet. Det vill säga sätter ett högre pris i handeln med utsläppsrätter. Där sitter EU-parlamentariker Fredrik Feder som en av dem som nu förhandlar fram ett nytt system där man helt enkelt ska se till att kolet fasas ut långsiktigt. Det är ju det som på riktigt handlar om att ta ansvar och vara en grön röst. Det här som Jonas Sjöstedt nu pysslar med, det är inte att ta ansvar, det är bara att vara populist. Men du vet ju också att utsläppshandeln har kollapsat. Den fungerar överhuvudtaget inte i Europa. Därför måste vi också se till att den kommer på fötter, Jonas. Ja, det kan man göra. Man måste också ha kolet i marken. Ebba Busch Thor. Jag kan vända mig till dig, Jonas, om du vill. Det kommer vara så här att vi kommer behöva varenda liten kolbit i hela Tyskland. Om det är så att statsminister Stefan Löfven inte klarar av att här idag ge besked kring vad som ska hända med 40% av svensk elförsörjning. Nämligen den elförsörjning som kommer utav kärnkraften. Då kan vi diskutera oss blå eller bruna i frågan om kolkraften bäst vi vill. Men just nu så hotas 400 000 svenska familjers arbeten i Sverige. Därför att du, Stefan Löfven, låter Isabella Lövin dra ut hela processen kring beskedet om kärnkraften ska få vara kvar eller inte. Kan vi få ett svar idag om effektskatten avskaffas och kärnkraften blir kvar? Vi behöver den för om vi ska kunna ställa om vår transportsektor till att bli utsläppsfri. Blir den kvar eller försvinner den? Senast jag hörde med energiministern så var Kristdemokraterna kvar i energisamtalen. De pågår just nu. Men vi behöver och då är det sällsynt obegåvat, Ebba Busch Thor, att köra den förhandlingen i tv-studion när våra representanter nu sitter och diskuterar den här frågan. Däremot så har vi sagt så här, och det är det som gäller, att energiskatter, regler, andra saker, allt det ligger på bordet för översyn. Så det är föremål nu för diskussion. Okay, för att vi ska se till att vi ska ha en säker tillgång på el. Men det är bara några veckor kvar innan. Tack så länge, Ebba Busch Thor. Nu är det Jimmie Åkesson som... Ursäkta Ebba Busch Thor. Nu är det Jimmie Åkesson som har ordet. Som inte ännu har fått prata i den här frågan. Nej. Vattenfall... Du säger att Vattenfall bör sälja brunkolsverksamheten. Varför det? Alltså egentligen så är det väl inte min sak att avgöra om de ska sälja eller inte. Utan min utgångspunkt är att de ska göra det som är det affärsmässigt riktiga. Det vill säga att de förvaltar ju någonting som vi äger gemensamt. Det här är ju ett statligt bolag som äger kolgruvor som... Men om man säljer till ett bolag som fortsätter med denna klimatovänliga teknik? Vi kan inte diktera villkoren för vilken kraftproduktion man ska ha i Tyskland. Jag kan tycka en väldig massa om den. Jag håller med om detta. Att om det nu är det katastrofala inträffar att vi på allvar börjar avveckla kärnkraften i det här landet, ja då är det ju kolkraft som återstår. Det är där Tyskland har hamnat. Det är därför man behöver den här kolkraften i Tyskland, för att man har avvecklat kärnkraften eller har en långsiktig plan att göra det. Jag vill absolut gå en motsatt riktning i Sverige. Alltså vi ska avskaffa effektskatten på kärnkraft. Vi ska se till så att vi inte missgynnar en klimatneutral kraftproduktion som kärnkraft i förhållande till andra klimatneutrala kraftproduktionssätt. Det tycker jag är oerhört
oerhört viktigt för att vi ska garantera både hushåll men framförallt industri i Sverige tillgång till stabil och billig el också långsiktigt framöver. För det handlar om jobb och det handlar om hela samhällsbygget. I grunden är det ju något ganska konstigt att svenska statliga företag äger kraftverk i andra länder. Det får man ju erkänna. Och vi båda sidor har sin historia här. Det var Socialdemokraterna som köpte in det här kolet i Tyskland en gång i tiden. Och nu får ni hantera det. Och vi på vår sida godkänner de här Nuon-affärerna. Men i grunden, när man, det är något konstigt. Och jag tycker läxan efter 15 år är att Vattenfall bör hålla sig i Sverige. Nu äger man dock det här. Men det är ju också väldigt märkligt om vi nu skulle... Vi har köpt de här gruvorna och kraftverken. Och nu skulle vi bara liksom lägga ner det. Det är ju, Tyskland behöver ju detta. Det är ju Tyskland en demokratisk nation. De har bestämt att de vill ha kolkraft, precis som sägs här. Därför att de ska avskaffa kärnkraften. Ja, vi kan ogilla det beslutet. Men att vi skulle gå in och köpa tyska kraftverk och lägga ner dem för att vi ogillar dem. Tänk om ryska Gazprom gick in och köpte svenska älvar i Norrland och lade ner kraftverket. Vad skulle vi säga om det? Jonas Sjöstedt, vad svarar du på det? Så här kan man bara resonera om man inte förstår klimatfrågans allvar. Det här är helt akut. Vi vet att gräver man upp kolet eller upp det, tar man upp oljan, då förstör vi den här planeten. Det enda sättet att klara det här är att låta fossilreserverna stanna i backen. Och ni väljer att ändå sälja till ett tjeckiskt företag som vi vet är rena skurkföretaget, som har noll miljöambitioner, som har ett enda mål, att elda så mycket kol som möjligt. Anna Kinberg, det är så man gör när man förstör vår planet. Hur försvarar du viljan att sälja? Hur försvarar du det? Och regeringen ska göra den här bedömningen nu, men Vattenfall har ju möjlighet att ta klimathänsyn inom ramen för sitt uppdrag. Och det här är då regeringen och bolaget som måste göra en helhetsbedömning. Vad tycker du vore bra? Jag har inte all den information som Stefan Löfven och Isabella Lövin har, men det är ju väl känt att vi är öppna för den här affären om det görs, om det är en bra köpare. Det jag tycker är konstigt med Stefan Löfven här ikväll, om vi tar klimatfrågan på allvar, det är att han blir så irriterad när frågan om kärnkraften kommer upp. Nej. För det här är ändå en debatt där partiernas ledare måste tala om för svenska folket vad vi tycker. Och den gamle industrifackföreningsledaren Stefan Löfven, som förr höll med mig om att industrin behöver fossilfri, säker, driftsäker energiförsörjning. Han borde ju kunna berätta för svenska folket ikväll om det är bra eller dåligt att förtidspensionera kärnkraften. Jag tror det är farligt, inte minst för jobben. 4 reaktorer är på väg att avvecklas. Är det bra eller dåligt? Vi sitter nu i samtal. Vi ska se till att vi har en säker tillgång på el och energi. Den ska vara konkurrenskraftig. Vi ska bygga ut smarta elnät. Vi ska bygga upp energilagring. Vi tittar över alla nu regler, skatter, allt detta för att se till att vi har just en säker. Det är ju ingen nyhet att Socialdemokraterna på sikt vill avskaffa kärnkraften. Vi kommer dock aldrig att göra det på ett sådant sätt att näringslivet skadas och att näringslivet inte har tillgång till det eller att hushållen har tillgång till det. Det är ju det vi sitter och diskuterar nu. Jag tror inte Liberalerna är med längre om jag förstått det rätt, men vi andra sitter och diskuterar precis den här frågan. Låt oss nu komma fram till en bred överenskommelse så att just näringslivet vet att nu har vi en överenskommelse som håller över tid. Men du leder inte bara en regering som borde ta ansvar i den här frågan och har suttit i snart 2 år vid makten i Sverige. Du leder dessutom ett parti som brukar tala om jobben och industrin. Då är det väl inte mer än hederligt att man också anger en ståndpunkt. Är det bra eller dåligt att förtidsavveckla, förtidspensionera kärnkraften? Säg det nu rakt ut i tv till de som ska till jobbet i industrin i morgon bitti till exempel. Men lyssna en gång till, Anna Kinberg Batra. Jag säger att Sverige ska ha en säker tillgång till el och energi. Den ska vara konkurrenskraftig. Jag säger att på sikt så kommer kärnkraften att avvecklas. Men vi kommer inte att göra det på ett sådant sätt så att det skadar näringslivet. Men vi kommer till skillnad från er att anstränga oss riktigt nu. Ni gjorde inte det förra läget gången. Läget nu är att snabbstängning veckorna. Är det bra eller dåligt för jobben, Stefan Löfven? Vad tycker du som partiledare? Jag hoppas att vi kommer till en överenskommelse. Ni vet var vårt parti står och nu sitter vi i dessa samtal. Moderaterna vet vad de vill, Centerpartiet vet vad de vill, vi vet vad vi vill. Vi är helt överens här på den här sidan i den här frågan. Du pratar om de här förhandlingarna och du gör så ofta när du inte vet vad du vill. Då tillsätter du samordnare, kommissioner, olika typer av beredningar och nu senast en samordningsminister som ska samordna självaste regeringen. Det råkar då vara Isabella Lövin svara. Jag är bara rädd att du förbrukar din tid. Det är 40% av Sveriges elförsörjning, 400 000 jobb. Tack. Det är väl
hårresande att nu när vi har energisamtal igång som både näringslivet och andra kräver av oss som politiker, så står ni och nonchalerar den diskussionen totalt. Isabella Lövin, de ska slutföras. Nej, men det är oerhört viktigt med långsiktiga spelregler när det gäller energipolitiken. Vi sitter i samtal. Jag tror att de flesta här är överens om att vi måste ha en innovationsinriktad svensk energipolitik som gör att vi inte låser fast i gamla lösningar. Det är inte effektskatten som kommer att pensionera kärnkraften, utan det är säkerhetskraften. Och om ni minns så förra året så var faktiskt Greenpeace inne på Forsmark i över 24 timmar utan att någon upptäckte det. Om ni minns när terrorattentatet så var länge. Så länge, får jag lov att bryta dig ner, vi ska sätta punkt för klimatdebatten här och gå vidare med ett nytt ämne. Nu till bostadskrisen. 240 av landets 290 kommuner har allvarlig bostadsbrist. Och enligt statliga Boverket så kommer det att behövas 700 000 nya bostäder de kommande 10 åren. Stefan Löfven, din nya bostadsminister, miljöpartisten Peter Eriksson, han sa häromdagen att vi ska inte ha några nya miljonprogram, istället ska vi ha vackra bostadsområden. Kan man ställa sådana krav när vi har så djup bostadskris? Vi ska bygga, och vi ska bygga mycket. Det är 700 000 som är rekordet till 2025, och det är därför vi dels vad kan vi ställa för krav? Och dels fortsätter det förenklingsarbete som den förra regeringen påbörjade på bra sätt. Det ska de ha en eloge för. Men också investeringar som vi gör. Min fråga är, kan man ställa samma krav som innan man har en djup bostadskris? Är vi ett speciellt läge nu när det gäller bullerkrav, miljökrav, om det ska vara vackra hus? Vi vill förenkla, vi har redan förenklat bullerreglerna, har vi förenklat. Vi har förenklat överklagandeprocessen, vi har tagit bort länsstyrelsen från den processen för att det ska gå snabbare. Men vi måste gå vidare. Vi måste höja, förenkla ytterligare regler som man kanske kan bygga direkt från översiktsplan, inte detaljplan. Kan det bli nya miljonprogramsområden? Inte miljonprogramsområden, man ska aldrig titta bakåt, man ska titta framåt. Vi ska bygga och vi ska bygga mycket. Okay. Vi ska bygga naturligtvis. Anna Kinberg Batra, behöver vi nya miljonprogramsområden? Ska man ha en plan för att bygga mer, då ska det kunna göras på flera olika sätt. Då måste det bli enklare regler. Det måste komma fram mer byggbar mark. Och jag tror inte att, som regeringen brukar föreslå, att ta miljarder ifrån jobb och tillväxt och ge till de stora byggbolagen, svara på de frågorna. Utan här krävs ju att man ser över strandskyddet till exempel, att man gör det lättare att bygga snabbt och billigt på flera olika sätt. Kan man tänka sig det? Jag skulle vilja fråga regeringen och inte minst Isabella Lövin, hur du är beredd att få fram mer byggbar mark. Är du beredd att luckra upp strandskyddet till exempel? Eller stoppa kommunerna från att införa nya naturreservat? Byggande borde vara ett riksintresse istället för tvärtom. Där kom ett par frågor. Ska vi höra på ett svar då? Ja, men jag vill gärna berätta det att Miljöpartiet sitter i styret på de tre största städerna i landet där man faktiskt bygger som mest. Och vi har sett till att börja bygga nu. När vi sitter i regering så har regeringen tagit det största initiativet någonsin historiskt sett för att investera i byggande. 6 miljarder om året för att bygga. Och det kan man göra både vackert och med hänsyn till naturen, med smarta, tätare städer, klimatsmarta hyresrätter för ungdomar, för nyanlända, för de som faktiskt inte har råd att köpa mångmiljoner bostadsrätter i innerstäderna, också för landsbygden. Så att vi satsar verkligen på detta, och där har ni faktiskt inget svar överhuvudtaget. Det brukar vara Miljöpartiet som stoppar. Isabella Lövin talar bland annat om byggsubventioner. Här kan ni acceptera det? Ja, det är ett önsketänkande att det skulle kunna lösa krisen. Det krävs ett par tusen miljarder i bostadsinvesteringar under ett antal år. Och några miljarder subventioner gör varken till eller från. Faktiskt det är regelförändringar som behövs för att det ska löna sig att bygga. Vi talade om några. Men vi behöver också ifrågasätta den svenska hyresregleringen. Det är den planekonomin i detta är monumental, den hyresreglering vi har. DDR förbleknar närmast. Jag läste nyss att det var när NASA skickar en rymdsond till Mars så tar det, eller till planeten Pluto, så tar det 9 år. Men att bostadskön i Stockholm är 14 år, det går fortare att åka till Pluto än att få en hyreslägenhet i Stockholms innerstad.
Och det är hyresregleringen är det som gör att det inte byggs hyresrätter i Stockholm i tillräcklig utsträckning. Det lönar sig inte att bygga. Är ni beredda att göra något åt hyresregleringen? Alltså det att bygga nya hyresrätter, billiga hyresrätter, det gör ju faktiskt att vi löser det här största problemet som är för ungdomar och för de som inte har råd att köpa sig en bostad i innerstäderna. Och det här är inte alls en fråga om att vi ska låta också hyresmarknaden löpa amok så att man ska betala, inte vet jag, 15-20 000 för en lägenhet i Stockholms innerstad. Det hjälper inte de ungdomar som vill flytta hemifrån, mina barn, barns vänner och andra som behöver bostad. Men Isabella Lövin, subventioner här. När du bygger några hus med subventioner, de som ska få de lägenheterna, det är de som har stått 14 år i bostadskön. De har ju förtur. Hur kan det vara ungdomar? Men när ni har suttit i regering så har ni ju inte överhuvudtaget löst den här bostadskrisen. Vi har en bostadskris nu och den här regeringen faktiskt tar ansvar och investerar massivt både med att också rusta upp miljonprogrammet. Ja, jag som inte kommer ifrån Stockholm och som inte hade möjlighet att få en lägenhet utav kommunal. Jag kan berätta att det kostar mer än 15-20 000 att få tag på en hyresrätt i Stockholms innerstad. Och det är märkligt att i så många diskussioner så är det problem med vinster. Men när det kommer till bostadsbyggande, då är det enda konkreta förslaget som vi har fått höra från den bostadsminister som nu har fått lov att avgå. Det har varit byggsubventioner. Någonting som expertisen säger inte kommer leda till att det byggs mer. Utan det kommer bara leda till att vinsterna för de byggherrar som redan idag bygger, att de ökar. Varför är detta svaret? Det har prövats förut, det fungerade inte då. Vi låter inte Jonas Sjöstedt svara på den frågan. Det ska jag mycket gärna göra. Här ska... är du väldigt för vinstig. Först ska jag kommentera Jan Björklund, jag kan inte låta bli. Nyss vill han sänka folks löner, nu vill han höja deras hyror. Det är liksom matematiken på andra sidan. Det finns ett litet knep som vi har för att undvika det här med hyreshöjningar. Det är att vi kopplar subventionen till hyresnivån. Då fixar man det. Och ni vill ge alla pengar till de som redan äger sin bostad. Vi vill bygga bort bostadsbristen. Vi gör en del i samarbete med regeringen. Stöd till nybyggnation. Vi vill också att man ska ha lån så att fler kan konkurrera bland byggföretagen. Det stora problemet är inte strandskyddet. Det stora problemet är att de stora byggföretagen håller attraktiva områden som är byggklara och inte bygger där på ren spekulation. Sånt får det bli stopp för. Vi ska bygga bort bostadsbristen och då måste man satsa på att göra det. Annie Lööf, om syftet är att bygga bort bostadsbristen så har ni ju helt fel politik. Byggsubventioner för 6 miljarder som ni finansierar genom att dra ner på ROT. Det är ju en ny form av röd skatteväxling där man tar från snickare, byggarbetare, vanliga familjer på landsbygden och runt om i landet och lägger 6 miljarder på byggherrar i Stockholm. De ska inte bara få bygga med skattemedel, de ska också få gå med vinst och dessutom få statliga subventioner. Det är en sorts vänsterpartistisk politik som heter duga. Men Annie Lööf, får jag fråga, det var ju ändå en alliansregering i 8 år. Och vi har väldigt bostadsbrist idag. Det måste väl dels vara ert ansvar. Vad var det ni inte lyckades med? Vi skulle ha börjat med regelförenklingar mycket tidigare. Vi gjorde det runt 2010-2011. Nu ser vi ju faktiskt frukten av detta växa fram. Vi ser ju att bostadsbyggandet ökar markant. Boverket har ju sagt att tusentals bostäder kan byggas fram till 2020 bara genom den politik som alliansen förde. Sen måste vi göra mer för att öka byggtakten. Okay. Då handlar det inte om subventioner, det handlar om friare hyressättning. Det handlar om att se till att man inte bara bygger i storstäder utan också på landsbygden. Där är strandskyddet en väldigt viktig del. Ja. Bullerregler är något annat. Och exempelvis att förändra flyttskatter. Jimmy Åkesson, idag ser vi en stor handel med svarta hyreskontrakt. Hur ska man komma åt det? Det är ett oerhört problem naturligtvis att det är så, vilket är kopplat till bostadssituationen såklart och att vi behöver fler bostäder. Jag vill bara ge ett väldigt tydligt besked allra först. Det är att vi kommer inte att stödja Liberalernas förslag om att kolonisera Pluto för att lösa bostadskrisen. Sen har vi visst, alltså i den här debatten så kommer det nästan alltid upp det här med regelförenklingar och så är det något nytt. Någon gång är det bullerregler och så nu var det strandskyddet och så. Visst, det är jätteviktigt att lyfta de frågorna, men det är ju inte det som löser problematiken långsiktigt. Ja, det som löser problematiken långsiktigt är till exempel ökad konkurrens.
att när till exempel kommuner gör stora upphandlingar, ett kommunalt bostadsbolag, så kanske man kan bryta ner det i mindre upphandlingar så att små byggbolag får chansen att komma in och lägga anbud på de här byggena, till exempel. Det är långsiktigt att strukturellt också komma åt det här. Byggsubventioner tror jag inte. Ebba Busch Thor såg väldigt lycklig ut nu. Ja, jag som är gammal kommunalråd vet ju att det är precis det här som behöver ske i många kommuner runt om i landet. Och där ser vi dessvärre att på många håll så sätter socialdemokrater och miljöpartister stopp för just detta. Man behöver se till väldigt konkret att göra det möjligt för mindre byggherrar att kunna komma in och bygga. Och man behöver bli tuffare i det politiska ledarskapet för under vilken tidsintervall som det ska byggas. I Uppsala gick vi från en handfull byggherrar till närmare 50 genom att göra på det här viset. Och så behöver ske på fler håll i landet. Det är så att vi har byggt bort bostadsbristen förut i det här landet. Då har vi ett stöd till att bygga hyreslägenheter som folk har råd att bo i. Det är faktiskt inte svårare än så. Jag förstår varför byggherrarna älskar er politik. Därför att med marknadshyror behöver man inte bygga speciellt mycket. Men man kan tjäna väldigt mycket pengar på att utnyttja människors utsatthet i bostadsbristen. Men vi har inte marknadshyror då. Men det är det som ni föreslår. Anna Kinberg Batra. De som står för att skicka stora pengar till byggherrarna, det är ju ni där som står bakom regeringens budget. Men det vi inte får höra från Stefan Löfven och Isabella Lövin, det är hur man faktiskt ska få fram mer mark att bygga på och faktiskt ska kunna förändra regelverket. Det är ju så att det är era partier som stoppar byggprojekt runt om i landet. Har man inte hittat något uthotningsrotat djur så har man hittat spår till och med. Isabella Lövin, känner du ansvarig för det? Och det är ni som röstade emot tillsammans med Sverigedemokraterna när vi ville förenkla detaljplanen. Nej, men det är ju bara att titta på verkligheten, att där Miljöpartiet sitter i styren, det är där man bygger. Vi har inte på något sätt förhindrat byggandet i på grund av de typer av saker som nu Anna Kinberg Batra pekar på. Men vad vi gör nu i regering, det är ju att vi för första gången stakar ut vägen till att vi faktiskt ska bygga klimatsmarta hyresrätter för unga, för nyanlända, för de som inte annars har råd att komma in på bostadsmarknaden. Och också för landsbygden ska jag säga också. Så det här är ju någonting som vi också vill diskutera med kommunerna mer om. Jag skulle alltså vilja gå tillbaka till den ursprungliga frågan här, för jag tycker den är väldigt intressant, den är väldigt viktig, nämligen ska vi bygga vackert eller ska vi bygga fult? Och till skillnad från Stefan Löfven så tycker jag det kan vara bra ibland att som politiker också se bakåt och titta bakåt för att kunna lära av sina misstag. Och något nytt miljonprogramsområde i den bemärkelsen som vi tänker på med fula fyrkantiga betongklumpar, det ska vi naturligtvis inte bygga. Självklart går det att bygga vackert. Självklart går det att bygga estetiskt tilltalande. Och kopplat till den första diskussionen vi hade om segregation. Alltså, det är ju mycket på grund av hur man har byggt, vad man har byggt, var man har byggt på den här tiden där människor och segregationen är som störst. Det är mycket på grund av just detta, att det är så fruktansvärt fult, det är så nedgånget och ingen vill bo där. Det ska vi naturligtvis inte göra om, utan ska det byggas så ska det byggas modernt, och det kan vi som från politiskt håll stimulera och möjliggöra. Så problemet med subventionerna, bara för att belysa det är att om man nu bygger då ett antal kåkar som får, som Jonas Sjöstedt säger, man sedan sätter en lägre hyra där, så finns det ju ingen garanti att det är låginkomsttagare som hamnar där. De som ska hamna där är nämligen de som har stått längst i bostadskön, och det är sällan de nyanlända och det är sällan ungdomar. Det är ganska väletablerade personer som får de där subventionerna. Vill man stödja människor som har låg inkomst, så är det mycket bättre att ge bostadsbidrag direkt till dem eller bostadstillägg till pensionärer istället för att subventionera byggherrarna. De här subventionerna ni ska ge, de kommer att vara ineffektiva, de gynnar byggherrarna och de kommer sällan låginkomsttagarna till del. Jan Björklund verkar oroa sig att människor ska få en hyra som är låg. Jag har helt andra saker att oroa mig över när det gäller bostäder. Och sen är ju så här, ni är ju inte emot subventioner. Ni öser ut, och är för att ösa ut, storleksordningen 45 miljarder kronor i ränteavdrag, som går till de allra rikaste framför allt, och i rotavdrag. Men grejen är, de går bara till de som redan äger sin egen bostad. Jag tycker att det är viktigast att bygga bort bostadsbristen. Om det är ditt syfte så har du fel politik. Alltså byggsubvention har ju testats förr. Och funkat bra. Nej, och Göran Persson var tvungen att kassera det förslaget för att det inte byggdes några hyresrätter. Det vi säger, vi vill ju se fler bostäder. Därför behöver man titta på hyresregleringen. Därför behöver man göra fler förenklingar. Därför behöver man titta på skattesystemet. Det är någonting som skulle göra riktiga reformer. Men den här regeringen saknar krisinsikt. Vi behöver göra mycket, mycket för att se till att bostäder byggs i hela landet. Inte bara i de större städerna, utan också runt om. Men varför är det rätt att subventionera en villaägare, men inte någon som... nu för den här debatten om bostäder, och vi ska gå vidare i programmet.
Bristen på lärare är ett växande problem. Intresset för lärarutbildningen är relativt lågt och många lärare hoppar av bara 3 år efter att de har utbildats. 40 000 lärare kommer att behövas under de kommande åren enligt Skolverket. Jan Björklund, hur ska man få fler lärare i skolan? Jag säger att man får dela upp det i 2 problem. Det ena är hur många som söker till lärarutbildningen och hur många som går utbildningen. Och där har det ökat kraftigt. Det har ökat med 70% från 10 000 per år till 17 000 per år, vilket är oerhört kraftigt lyft sedan bara 5-6 år tillbaka när vi gjorde våra stora reformer. Problemet är inte att det, nu att det är för få som söker egentligen, det kan man önska ännu fler, men problemet är att det är så många som blir lärare och efter ett par år hoppar av. Så det, jag tror att det handlar rätt mycket om den miljö man möter ute i skolorna. Det är för låga löner, det är för lite karriärvägar. Kommunerna har misshandlat skolväsendet och läraryrket under 25 års tid. Vi har för dålig studiedisciplin i skolan, till exempel. Det är en lång rad åtgärder. Och jag skulle säga att det som går igen i allt det här, det är att när skolan kommunaliserades i Sverige så började läraryrket tappa attraktionskraft. Resultaten har sjunkit, fler slutade, det blev mer lokal byråkrati i skolväsendet för lärarna. Så jag tror vi måste återförstatliga den svenska skolan. Jonas Sjöstedt. Där är jag överens. Det är en del. Återförstatliga skolan, kommunaliseringen var ett misstag. Sen gör vi satsningar i budgeten på att höja lärarnas löner. Vi gör det som ni pratar om, det sker nu i våran budget. Och sen ser vi ju hur en del skolor faktiskt också missköter sig. Och de som har lägst lärartäthet, det är de skolor som tar ut störst vinst. Och det är ett missbruk av lärarna, att de pengar som ska gå till elever och lärare inte går till dem. De får jobba hårdare, de får sämre förutsättningar att göra ett bra jobb. Det är inte så vi ska använda skattepengar. Vi började med det här med statliga insatser för högre lärarlöner, med förstelärarreformer. Ni gör ytterligare insatser, jag tycker det är bra. Vi har en gemensam probleminsikt. Jag tror inte detta räcker. Jag tror vi kommer behöva göra mer, ska jag säga. Det är ju ett väldigt underkännande av kommunernas huvudmannaskap att de som arbetsgivare inte prioriterar lärarna, utan trots att de är arbetsgivare så måste vi hela tiden gå in och korrigera detta. Men jag skulle säga att det är också en fråga om studiedisciplin. Jag skulle vilja titta på de 10 länder i världen som ligger i topp i PISA. Vad är det som kännetecknar dem? Ja, det är en tydlig kunskapskultur i skolan. Det är hög grad av ordning och reda och studiedisciplin. Okay, läraryrket har höga löner och hög status. Lär av dem. Isabella Lövin, var fjärde lärare byter jobb inom 3 år. Hur ska man få lärarna stanna kvar i yrket? Ja, det är väldigt, väldigt oroande. Och nu så gör ju vi så att vi ökar lärarnas löner, vilket är väldigt viktigt. Men det är långt redan från alla lärare som får del av det, 60 000 lärare kommer att få ungefär 3 000 kronor mer i lönet av alla lärare i höst. Mm. Och det kommer, förutom de karriärtjänster som vi redan har talat om här. Jag tycker det viktiga är att vi ska faktiskt komma överens här om en långsiktig plan för hur utbildningsväsendet ska vara i Sverige. Och framförallt grundskolan och gymnasieskolan. Varenda barn, varenda ungdom ska gå i 9 år i grundskola, 3 år i gymnasium. Och då kan vi inte hålla på här med det här skolväsendet som någon slags politiskt slagträ och ändra huvudmannaskap eller hur det ska se ut. Utan vi måste ha långsiktighet här, och det tycker jag är det allra, allra viktigaste. Men då måste ju få alla att gå med på det här. Mm. Ja, och det tror jag är precis vad Sveriges föräldrar och barn vill. Att ändra på betygssystem, att ändra på alla förutsättningar. Ebba Busch Thor, tror du på en sån samsyn här? Det är alltid bra med långsiktighet, men någonting som har fått lov att prägla svensk skola alldeles för länge, det är den synen som finns på lärarna. Där lärarna inte får lov att vara just lärare i klassrummet. När lärarens roll nedvärderas, där man istället för att vara just lärare så ska man vara någon slags kompis istället för att det viktiga är kunskapsöveringen, så ersätts det. Vad menar du med det? På vilket sätt ska man vara kompis, menar du? Nej, men jag uppfattar att det är den typen av signaler som har sänts när man går in och detaljreglerar hur läraren ska utföra sitt arbete i klassrummet. Vi anser att det är lärarna som bäst vet hur eleverna ska nå kunskapsmålen. Och jag hoppas att Socialdemokraterna är beredda att göra upp med den traditionen utav att se på skolan på det här viset. Därför den måste få ett slut om våra elever ska kunna nå kunskapsmålen. Lärarna behöver få lov att vara lärare. Men det är ju lite märkligt, det var ju faktiskt under er regeringsperiod som lärarna kritiserade som mest detaljstyrningen av deras jobb. Jag har varit väldigt tydlig med lärarna att proffsen ska få vara proffs också på lärarområdet. Det här är en fråga om 2 saker nu.
Det ena det är att vi måste föra till mycket mer resurser till skolan. Och då går det inte att sänka skatterna med 64 miljarder kronor. Det andra det är att nu får det vara stopp på vinstjakten i svensk skola. Nu har vi ett skolföretag, Academedia, som sätter 60 000 barn på köp på börsen. Detta håller inte. Vi men har måste ni velat stoppa sådana möjligheter till börsintroduktioner? Har Socialdemokraterna velat Vi har precis just nu en utredning på gång som i höst ska lägga fram sina förslag. Han har lagt fram delförslag. I höst så kommer den här diskussionen att bli väldigt, väldigt stor. Jag tycker det är viktigt att frågan kommer upp därför att Stefan Löfven borde ju förklara för svenska folket om han vill stoppa deras möjlighet att välja skola. Det skulle ju vara ett viktigt besked i så fall. För mig är inte det viktiga vem som äger skolan utan vad man gör där på dagarna. Och förra året var det 14 000 elever som gick ut nian utan tillräckliga kunskaper. Det är ett svek mot var och en av de eleverna. Och det är därför vi behöver fler duktiga lärare som ska få bra betalt. Vi är överens om just lönefrågan där, men de behöver ju också bli fler förstelärare. Och de behöver tid att vara just lärare. Det är därför vi har föreslagit lärarassistenter. Till exempel svenska lärare lägger 2 timmar om dagen på administration. Och den tiden behövs för att ge alla elever möjlighet att få bästa möjliga start. Sverige måste införa nolltolerans mot skolor som inte ger tillräckliga kunskaper. Jag läste i dagens tidning att Stefan Löfven säger att barn blir en handelsvara på bussen. Det anstår inte en statsminister att uttrycka sig på det sättet. 300 000 lite drygt barn går i förskola eller skola i en annan skola än den offentliga. Och vad det här nu kokar ner till, det handlar om vi ska ha valfrihet eller inte i det här landet. När Academedia går ut och säger att man nu ska bussintroducera så fullföljer man den friskoleuppgörelse som vi var med och fattade beslut om. Det vill säga långsiktighet, transparens, öppenhet. De säljer nu, riskkapitalisterna säljer, det går över till ett långsiktigt ägande på bussen med ett brett ägande, transparent. Andra AP-fonden går in som ägare till exempel för att garantera långsiktighet i detta. Det är någonting som jag skulle vilja se mer av. De medarbetare som är där och de elever som är där. Det är väl alldeles uppenbart att om vi behöver mer resurser till skolan, vilket vi behöver, så ska vi inte låta skattebetalarnas pengar som är avsedda för skolan gå till vinster och till börsnotering. Vi har 60 000 barn nu, ungdomar, som är till salu på börsen. Men det är inte så vi har högskapsresultat. Och menar landets statsminister att vi har barn som på riktigt utsätts för trafficking. Och här pratar menar Sveriges statsminister att elever och föräldrar inte längre ska få möjlighet att välja den skola som är bäst för dem? Man ska absolut få välja skola. Det är inte det här handlar om. Det här handlar vad om menar han då konkret? Ja, då ska jag svara. Förutom retorik. Om jag får svara i lugn och ro. Då är det så att man ska få välja skola, ja. Men jag tycker inte om att de skattepengar som vi använder till skolan går till vinster i dessa företag. Jag tycker inte om det. Jag tycker att vi ska använda de pengarna som är avsedda för skolan ska användas för den skolan. Som minskar på resurserna till skolan i vårbudgeten. Det är ju Stefan Löfven. Jag tycker det är roligt att höra Stefan Löfven idag. Vänsterpartiet utövar ett positivt inflytande på regeringen på många områden. Det är alldeles uppenbart. Sen är det så här att Anna Kinberg Batra pratar om att vi ska ha fler lärare. Hur tror du Academedia tjänar sina miljarder till Wallenberg? Jo, de har 18% färre lärare i vinstdrivna skolor. Därför att det är så man gör vinst. Och ska de sälja det på börsen, då vill de göra ännu mer vinst på de här barnen. Då ska man skära ner ännu mer och ännu färre lärare. Alltså man kan inte bedriva skola så. Det fanns 2 länder i världen som hade fritt vinstuttag i skolan. Det var Chile och det var Sverige. Chile har redan ångrat sig. Vi ska se till att pengarna Jimmy Åkesson, varsågod. Alltså min utgångspunkt i den här debatten, det handlar om effektivitet. Det handlar om likvärdighet. Det handlar om att vi ska ha en skola med kvalitet. Och vem som äger aktierna i ett bolag, det bryr inte jag mig om. Men rimligen kanske är det bättre att det börsintroduceras än att ett riskkapitalbolag äger det. Jag förstår inte varför man reagerar mot just det. Det tycker jag är väldigt konstigt. Men sen när du pratar om lärarbrist, alltså det är inte bara i skolan som vi har brist på personal. Vi har ju brist på personal i hela välfärden egentligen. Titta på vården, förlossningsvården, titta på omsorgen idag. Det är precis hela välfärden. Okej, men vi håller oss till skolan nu. Stefan Löfven, det är lite förvirrande det här. Är Socialdemokraterna plötsligt emot vinstuttag i välfärden? Vi har ju tillsatt en utredning för att vi vill ändra på det system som råder idag när allt för mycket skattepengar går till vinster och privata företag. Det vill vi ändra på och den utredningen kommer att lägga sina förslag. Men vill du stoppa möjlighet för företag att börsintroduceras? Och då vill jag ha igång den diskussionen då. När utredningen har lagt sina förslag,
då kommer vi att ta den utredningens förslag och titta på vilket vill vi faktiskt driva utav de förslagen. Om jag bara fick avslöja att det är fel. Okay, tack. Och du står och gnäller på välfärden, Jimmie Åkesson, som vill ta bort. Nu är det Annie Lööf som har ordet här. Jag tycker det är bra att Stefan Löfven för en gång skulle vara tydlig idag, nämligen att han vill begränsa människors möjlighet att välja. Nu har vi tre socialister på den här kanten. Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Socialdemokraterna. Så bra är det inte. med en skolpolitik som innebär att elever och föräldrar får färre alternativ att välja mellan. Det finns ingen valfrihet om man bara har en aktör, Stefan Löfven. För mig är det viktiga inte vem som äger väggarna, utan vad som innehållet är. De lärare som är där behöver vi se till att de får bättre villkor, bättre arbetsmiljö. Men vi måste också se till att eleven får välja vilken skola man vill gå. Tyvärr inte. Men jag tycker att Jimmie Åkesson har någonting att berätta för svenska folket. Ska du inte berätta hur ni har blivit smorda av de här riskkapitalbolagen? Alla goda luncher och middagar och bjudningar vi har varit på. För i valrörelsen så vill ni ju ta bort vinsterna i skolan. Det stod ju du på torgen och sa. Och sen har ni liksom ditt bästa kompis med de här Wallenberg och de här gängen liksom, och gått på whiskybarer och vad som där fick jag höra er i förra debatten, så du kan svara, varsågod. Ja, alltså, ni vet väl att Jonas Sjöstedt är så här fictionförfattare. Han är ganska bra på att hitta på historier. Ja, han hittar på flera deckare med mordhistorier. Men snälla, låt mig prata nu. Alltså det här är så lågt, det är så tramsigt, för det finns ingenting. Självklart är det väl så att politiska partier och folkvalda företrädare ska ha kontakt med alla möjliga intresseorganisationer och med näringsliv och med andra partier. Sen vet jag att Jonas Sjöstedt har oerhört svårt med det sociala. Nu handlar det om skolan här. Vi håller oss till ämnet nu. Du avbryter mig varje gång jag försöker säga någonting. Det är ju fullständigt hopplöst det här. Jag önskar att en skoldebatt kan få lov att handla mindre om omsorg om Sverigedemokraterna, även om de ska behandlas schysst, och mer om eleverna. Och vad de säger när de kommer hem efter en skoldag och träffar mamma eller pappa och ska göra sina läxor och äta sin mat. Har de haft det bra? Har de varit trygga? Har de blivit utsatta för mobbing? Eller har det varit lugnt och tryggt och de har kunnat lära sig det de behöver lära sig? Det är innehållet som är det viktiga. Och jag tycker att det är märkligt att statsministern drar upp tonläget och retoriken så högt i en fråga att han pratar om att barn handlas med, samtidigt som det pågår trafficking med riktiga barn, utan att kunna ge ett konkret besked i huruvida du ska förbjuda vinster i välfärden och förbjuda de goda. Då låter vi Stefan Löfven svara, för nu är tiden alldeles strax slut. Vi har ansvar för skattebetalarnas pengar. Vi tar in skatter för att vi ska ha bland annat en bra skola, och vi måste lägga alla resurser vi kan på skolan. Då tycker jag att det är fel att en del av de skattepengarna går in i som stora vinster i företag. Det var inte det de var avsedda för. Skattebetalarna har inte sagt att nu lägger vi in pengar här och så skickar ni dem till vinster i de här. Men då fokuserar du på företagen, inte eleverna? Nej, jag fokuserar på lärandet. Och det är det jag säger. Om det visar sig nu att de här stora företagen har lägre andel lärare, lägre andel behöriga lärare, så beror ju det på någonting. Tack så mycket, hörni. Där får vi dra sträck i debatten. Tusen tack alla partiledare för att ni kom. Ni som vill veta mer om lärarbristen och de andra ämnena ikväll kan hitta massor med matnyttig information på svtnyheter.se. Och Mats, det var allt från oss.